Ja, nu är vi igång i alla fall, så det är bra med det. Ja, ja. ja det händer ju lite grejer. Det får man nog tillstå att det gör. Eh, och inte så jävla lite heller. Det är eh, ett stort filter som måste på för att bestämma vad vi ska <laughs> prata om. Så kan man säga. Ja, jag delade, jag vet inte om den har kommit upp, jag har inte hunnit kolla för mitt eget för det är det som vi ska gå igenom idag. Men, men i alla fall så eh, delar jag en sån här gammal... Ett gammalt äh, åka bilen-klipp för Fast det där var faktiskt på Sara Leander-museet. Och det ligger ju i, i kända krokar för dig där. Ja. ja vi kommer tillbaka det det. till kända krokar till dig i, i flera upplagor idag. Gäller det inte eh, ja, korruptionen inom kinesisk bordtennis och gäller det och och kopplingarna till det här med, med landshövding i rollen. och... Vad var Vilken tid, tidsepok var det? Var någon speciell det där, man tror. Och, och Det var det. Spelar det någon roll då för... för, för ja, att säga... Omvärlden egentligen? Skulle man kunna säga. Det, och det gör ju... Det ska det visa mm. vi sig. Ja, vi det har ju visat sig sagt. <laughs> ja, det, det spelar mycket större roll. I, i dagens läge så sitter vi ju så att säga så med ett globalt centralbanksystem mm. Och... Ja, hur fan gick allt det här till? Och man kan säga att... Eh, ja... Louis De där, och... Ja... kan man väl säga. Och, och Axel Oxenstierna de var väl lite såta bröder i olika sammanhang. Och, eh, Oxenstierna implementerade ju det här med... Stockholmsbyråkratin. I, ja. I Europa efter Westfaliska freden 1648. och Sen vart det ju så fint och förnämligt då att Sverige blev först med centralbank på planeten. Mm. Och, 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 och sen blev alla andra också det. Och till det ytter mera goda i saken så införde man ju då en regleringsbank ovanför det här. och, och I USA var det lite mer billig buskis, för där var det privatägt, men här var det ju så att säga nationalstaten då som ägde det här. Men den var ju å andra sidan byggd på Stockholms byråkrati för att tillgodose behoven hos de här enskilda vinstmaximeringsintressena bakom den djupa staten, så jag vet inte, det blir lite lustigt det där, men man kan väl säga så här att 1623 års säterifriordning mm. hade en del med det där med din landshövdingartikel att göra faktiskt, det kan vi säga, då ska vi ta upp det, lite. det handlar om Årsta ängar, det handlar om mönstringen av alla ja, ska vi säga, det var ju inte reguljära förband bara, det var ju alla möjliga löskefolk va så, där, ja. Ja, så man mönstrade in där. Och så la man upp båtarna då i Älvsnäs när innan man seglade någonstans där man skulle ställa till bråk. Då. Mm. Mm. Och, och det här är ju lite intressant faktiskt kan man säga att det här kom ju i, i tiden och alla var inte så förtjusta i det här. och Så hade vi en diskussion där, jag vet inte om du följde den, det här med ja, Gustav den tredje. Jodå. Mm, och konfidansen där. Och jag, var, jag berättade att jag var på ett bröllop där men det var bara ryssar. Det var några hundra stycken. Liksom, och sådär. Mm. Och det, de har alltid varit förtjusta i konfidansen ryssarna faktiskt. Mm. Och så Det verkar som att spela så drar de till med att det är ett sommarnattens leende också. Alltihopa. Det där på rubriken där och, och avslutar med det också. Jag såg det. Det, är, det är lite, lite sådär att man bara ryser nästan. Vad fan. Vad gör de här egentligen? Är det verkligen ingen tanke bakom det här? Man vet ju inte. Nej, det tror jag att det är. Det är lite torr humor på sina håll det... i optiken. Ja, det tro... det är I förpiken dessutom. <laughs> ja. Se vad, vad du siktar. Ja, vi har på min dator i alla fall den 31 i sjunde. Ja, 2024. 20, det är mitt i veckan. Det är piglördag och det är dags för ett Onsdags mys! Ja, det är fantastiskt att få göra det här just nu måste jag säga. Det är otroligt att se vad som mm. händer och, och man kan säga att det har ju blivit ytterligare lite djupare, lite svårare, lite värre under, ja, ska vi säga de sista fem dygnen, skulle jag säga. det komplicerar sig lite. Det, här. Mm, det, gör det. Ja, Och Har man inte lätt för att följa med då, då, då blir det svårt. <laughs> kan man säga då, mm. Eller i vart fall svårare. Och Jag vet faktiskt inte riktigt där. Eh, vad man ska säga. Vi, eh, jag tänkte på det här... Klippet jag delade det är väl en fem minuter långt. det är Kanske värt att titta på för det är ju det som händer idag som jag pratar om. Då, framför dörren på det här Sara Leander-museet. Hon ligger där ute, i, eller ute i, ja, på en kyrkogård. En häradshammar heter det. Ligger på, I Östergötland, alltså på Vikbolandet. Mm. Där de som valde tomt först valde tomt helt enkelt. Så kan man säga. Ja, ja. Så, kan man säga. så kan man säga. Ja, Inga. Katter bland hermelinerna där är inte onödan. Nej, ja, Inte så jävla mycket alltså. Nej. Det, var ganska, det var homogent. Ja, det var nog homogent en gång i tiden. Mm. Men först av allt då, som alltid ska vi tacka för ert medverkande. Med, medvarande i den förändring som vi vill se i vår omvärld. Tillika ska vi också tacka för gåvor på Swish Patreon, att ni fördjupar er på KarlNorberg.se och att ni hakar på Telegramtjänsten. Vi kan väl säga, eh, när vi ändå har det på trån här kan vi väl säga att Free People's Movement och ett antal eh, välgjorda filmer Berörande, ja, jag vet inte allt vad det är numera. Men... Ja, det är mycket saker. Mm, men, men det är även bra för svenskar att titta på det där faktiskt. Det är inte bara utländska eller det är bara utländsk publik alltså som det vänder sig till. Det vänder sig till. Nej, men så är det ju. Ja. Tanken var väl att skjuta så brett vi kunde och då är det ju engelska språket är ju lite bredare än det svenska. Eh, onekligen. onekligen. Mm. Mm. Ja, och Fantastiskt att se. alltså och Sen hoppar vi väl ner då till Norrköping direkt, antar jag. Då. Och, och säger nämen, Det är väl närmast det man ska alltid ska säga. Då, va? Mm. Ja, överraskande nog så har ett tyskt företag med kopplingar till den ryska statsledningen ja, hamnat i en situation där man kan komma och producera svenska fordonsregistreringsskyltar ett avslöjande av DN här nu i en ny granskning. Det skulle innebära att företag får tillgång till fordonsregister med förteckningar om även samhällsviktiga fordon. Risken är uppenbar eh, att också Ryssland skulle få det. Vad det handlar om är att ett dotterbolag till det tyska bolagskoncernen Tönjes vunnit Transportstyrelsens upphandling för produktion av svenska registreringsskyltar. I samma bolagskoncern finns också det ryska skyltföretaget Snack i vilket en av Rysslands rikaste politiker som är uppsatt på eu sanktionslista då han stöttar anfallskriget i Ukraina är delägare. Jag vet inte, utan att för den skull vara insatt i de här strukturerna i just staden Norrköping, även om jag faktiskt är lite insatt i flera av dem. Men ser känns som det här nästan riggat va? Det känns som det är riggat. Alltså, om man har lite färskt i minnet, det är inte jättemånga år sedan 2017 när det här blev av sig första gången. Äh. Det blev allmänt dålig stämning när någon visselblåste om det där. att äh. Det kanske inte är en bra idé att låta körkortsregistret ligga hos tredje par. <laughs> det kan vara dumt alltså. Ja. Eh, och då fanns det ju inga säkra rum i Rosenbad och allt vad det var. Det gick nej, nej, okej. Okay. Ja, okay. var... ja. mm, Så det vart jättedålig stämning. Mm. Eh, och nu har man samma sak igen här. Ja, är det inte konstigt? Man lär sig aldrig ja. liksom. Ja, det är konstigt. Och det här, det kom... kan... det här kommer vi tillbaka mm. till, det här fipplet liksom. Mm. Eh, ja, jättemärkligt alltså. Konstigt, konstigt, konstigt alltså. Transportstyrelsen hävdar att de avtalat bort risken om uppgiftsläckage. Ja, men då så, alltså, då kan det inte hända. Då, lä då läcker inte uppgifterna med andra ord. Nej, Nej. det är omöjligt då. Ja, det är omöjligt då. Det är liksom ett, ja, det är ett stopp där alltså. Ja. ja, det är ju konstigt, men, men om det ändå mot förmodan skulle läcka då. Ja, eller så här som Per Skoglund, forskare i logistik och avdelningschef på Försvarshögskolan, konstaterade dock en mer än lovligt naiv inställning. Om det är ett företag som har sådana kopplingar finns det inget som hindrar dem från att bryta avtal. Det finns inga sätt för Transportstyrelsen att kontrollera det. Tänk att man inte tänkte på det, här. Mm, det. Det tycker jag är konstigt att man inte tänkte på. <laughs> Ja, uppgifterna det gäller det känsliga. Såväl militära underrättelse och säkerhetstjänsten MUST som säkerhetspolisen har varnat för att Ryssland försöker samla information att använda mot Sverige. I det här läget i utvecklingen Niklas så skulle jag säga så här att jag tror att svenska myndigheter redan har lämnat ut all information som ryssarna någonsin skulle kunna önska sig och man har gjort det helt frivilligt mm. också faktiskt. Ja, alltså hur är det är med det där så kan man väl säga så här att det känns som att man står och viftar på perrongen med biljetten när tåget redan har gått. Ja, precis. Skoglund pekade med tid då på att fordonsregistret är just något som rysk underrättelsetjänst gärna vill få framgång till eller få tillgång till då det innehåller känslig information som kan användas av totalförsvaret för att krigsplacera samhällsviktiga fordon. Transportstyrelsens mm. nuvarande leverantör har lämnat ett överprövande mm. på tilldelningsbeslutet till förvaltningsrätten. Ännu inte sista ordet sagt alltså. Nej, det Och... där är ju lite speciellt. jag ska bara flika in där för att här har vi ett sånt här tillfälle där EU lagstiftningen kommer lite på kant med ja. vad man vill göra från Svensk håll. Ja, mm. vad som gör historien särskilt bekant är att den känns ytterst bekant. Sommaren 17 avslöjade Dagens Nyheter att, det heter att miljontals svenska körkortsdata samt en rad statliga hemligheter hade legat lätt åtkomliga för dataexperter i Tjeckien och Serbien. Det hela skedde i samband med att Transportstyrelsens datadrift skulle tas över av IBM som tog in en rad konsulter och underleverantörer som inte säkerhetskontrollerats. Trots flera varningar, däribland från Säpo, körde myndigheterna bara på. Mm. I ett Säpo-förhör konstaterade, konstaterade en av Transportstyrelsens IT-ansvariga att de gav bort nycklarna till kungariket. Och så då var risken uppenbar att skyddsvärda uppgifter skulle hamna i händerna på främmande makt i ett Säpo-förhör konstatera en av Transportstyrelsens IT-ansvariga att de gav bort nycklarna till kungariket. Det hela ledde till att Transportstyrelsens generaldirektör Maria Ågren fick sparken. Hon gick, hamnade väl i, på Elefantkyrkogården om jag inte missminner mig. Men I ett, ja, i, i ett senare skede tvingades också två statssekreterare, och två ministrar att avgå. I ljuset av Transportstyrelsens egna erfarenheter och det förvärrade omvärldsläge framstår den senaste upphandlingen och den lättsinniga inställningen att risker från främmande makt kan avtalas bort som närmast obegriplig. Ja, det verkar nästan huvudlöst. Alltså, jag, jag skulle säga så här, om inte det där är med uppsåt så, så vi blir jag lite osäker på mänskligheten. Ja, lite så. Eh, och det kan man väl säga när det här hade legat öppet redan 17, då hade det ju legat öppet. <laughs> <laughs> ja, då är det ju läckt på en sekund. Då är det ju borta. Ja. Eh, sen råkar jag då veta i kraft av mitt, min ålder och mitt ämbete lite mer om den här historien, kan man väl säga. Eh, det var ju bland annat så att den ena, alltså de här som visselblåste om det här internt, så det blev dålig stämning. Mm. Mm. De skulle få ta emot prisen för årets visselblåsning på någon sån här gala. Mm. Eh, och då var det ju så att en av dem, nu ska jag inte nämna honom vid namn här, men han vågade ju inte åka för att de hade fått, eh, vad ska man säga, lite påbrå från Transportstyrelsen att om de också tog emot det här priset så riskerade de att ställa sin personalansvarsnämnden. Ja, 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 ja. Ja, ja, det där är ju jävligt speciellt alltså, mm. En oemotståndlig propå alltså. Mm. Uh, Transportstyrelsen säger att han inte visste om att eh, tyska företag som vunnit upphandlingen via moderbolag kopplingar till Ryssland. Man säger också att det inte gick att strunta i det tyska företagets anbud utan att bryta mot lagen om offentlig upphandling. Lagen är dock just undantag för svensk Säkerhet, se, svenska säkerhetsintressen skulle det säkert stå egentligen. Mm. Eh, känner man till länken till Moskva borde det alltså inte vara något bekymmer att förkasta det här då. Och jag vet inte, med avseende på din nyligen nyss berättade anekdot om den oemotståndliga propon så överträffas väl bara den i dumhet, möjligen av de två pristagarna i, ja, ja, I USA var två stycken FBI-anställda som fick något pris för att ja, ha gjort något duktigt och sådär och, och visa upp mm. saker och sådär. Ja, Peter Schrock och Lisa Page alltså. Ah, ja, just det. Ja, ja men det var ja. ju lite, det var tänkt, ja. Vaknar inte amerikanerna av det så kanske svenskarna, kanske svenskarna vaknar av det här, det vet man ju aldrig. De hade ju inte ett helt oproblematiskt förhållande till varandra heller. Det förelog jäv som man säger. Ja, mm. lite. Mm. Och som sagt på konfidensen hände locka fram sommarnattens leende. Ja, ja, ska man säga så här att det är ju sån tid nu alltså. Det är kulturen, svensk kultur, historien som vi berättar om oss själva, för oss själva. Jalmar Söderberg. och mm. man, man kan väl säga så här att kopplingen mellan Jalmar Söderberg och Henry Maslow där, Maslows bes, behovs st, stege eller trappa eller, p, pyr, mm. eller triangel eller hur man nu väljer. Men det är ju själva formatet eller så att säga formen på det. det. Det behöver ju inte vara det utan det kan ju vara så att man går längs livets väg och att den själv, själva dispositionen förändras. Det där är ju en tagning som vetenskapen verkar ha vissa svår, svårigheter med att hantera och det kanske beror på att om man gör som jag gör då verkar hela vetenskapen rätt dum i huvudet alltså har gjort det där med flit helt enkelt. För att folk mm. inte ska tänka själva. Vad skulle det kunna vara? Fundamenta stämmer ju men tolkningarna de gör och slutsatserna de drar. nej det vet jag inte. Och de här oklara orden som inte bemödas sig att lära sig att förstå. Det, det är också konstigt alltså. Fast orden är, Nej, är lite... mm. orden är inte dugg konstiga, men ändå fortsätter de. De framhärdar verkligen i sin bländande ignorans, skulle man säga. Jag känner mig riktigt eh, spirituell idag. Alltså, prosa ja, visst, visst. Prosaisk, helt enkelt. Ja, ja. ja visst. Nej, men alltså, det här med att kontrollera språket, det kan man ju se i allt ifrån bankprosan, specifikt möjligtvis att den är mm. extra hjärndöd, mm. men sådana här nutida exempel som om vi ska ta det här med liksom hela pandemigrejen där, eh, säkert och effektivt. Mm. Vad fan betyder de två orden egentligen? Ja, Så. ja det är subjektiva ord och ingen reagerar. Ja, ja. Ja, det är det var ett jättebra exempel. Ja. Och sådana här varma sommartider, jättekonstigt förstår du. Mörregård mm. sköna skräll slog kinesiska världsrätten. Då har en svensk bordtennisspelare alltså slagit och, ja, en eh, kines där. Och ja, Det var ju jätteskrällen jätteskräll, en liksom. sen så Det är ju något med Asien och det är något med de här. Och, och vi kommer tillbaka till det, de här Ostinska kompanierna. Om vi pratar Japan, mm. om vi pratar Kina och så här. Mm. så måste det ju ändå ha varit så att det på den inhemska sidan, så att säga, eller den inhemska ekonomin där borta, fanns ett antal mothandelsparter till de här som strömmade dit över haven för att plundra och röva bäst fan de kunde. Ja, det fanns egen nytta även där. Ja, det fanns ju det, det var ju det som var mm. grejen. Och, och, och det här satte väl sin, ja, ska vi säga socialpsykologiska strukturella prägel den här korruptionen som alltså blev lika gammal som den som fanns på andra sidan handelsgränsen då om vi ska säga. ja men mm. Det måste ju ha funnits lika mycket där i princip. Och det har man väl inte lyckats tvätta ur i Bråraske så vet jag förstått. Det tror jag inte. Äh. Det var inte så att den här man säger det här med centralbanker. då, ah. Revol Revolution, centralbank strax efter. Det är liksom det klassiska. Ah, ah, ah. och Japan är ju inget undantag i det här, men det var ganska mycket man behövde tvätta ur för att få det här på plats i Japan. Eh, hela den här liksom, samuraj... Ja, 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 men då, gjorde man man, ju... då var man ju snabbare. Eh, dina de de, de var ju mm. ganska snabbare att sälja kanoner till. Då blev det helt jävla omodernt med de här svärden. Ja, de blev militärt överlägsna väldigt fort, helt plötsligt staten, mm. Mm. som det står på Wikipedia. Det var ju väldigt konstigt, ja. med, med västerländsk hjälp. Vilken ja, hjälp ja. det nu kan ha varit. Ja, det vet man ju inte, men serafi Nej. serafimer det har de fått i långa tider. ja. <laughs> Ja, det är den, den vänskapen kröntes logiskt nog med Serafimen. Fast det var ju ett annat sammanhang. Men ändå, det var, ju ja, samma, det, var det var ju samma princip i alla fall. Ja, det var det. Ja. Det var det. Och nu har en judoka där som heter Nyman, Markus Nyman. Eh, ja, han eh, har tagit sig vidare här. Det här är ju konstigt alltså. Ah och slår ut eh, ja, en japan då. Ja, verkar ju konstigt. Ja, det var ju starkt. Ja. Ja, det är ju väldigt konstigt. Jag vet inte, det verkar ju lite speciellt nu alltså. Det här med Japan och korruption, Kina, korruption, kanske belysa för väst att det här som vi just beskrev att den här korruptionen har ju faktiskt existerat där hur länge som helst och vet du vad? I Japan alltså till och med under den ja, förhärdade kommunismen så var mm. korruptionen, det är ju konstigt alltså. Men vad blir den där kommunismen värd då om det fanns korruption redan och, och, och det var kommunismen som var utnyttjad? Blir inte det där hela den här teatern om hur farlig kommunismen var allt det blir inte det lite konstigt då? Det blir konstigt när man mm. tittar bakom skynket och sen kan man väl säga så här också att det är klart man har förståelse för att de här kulisserna måste användas åt andra hållet nu för att mm. det är det som mm. finns i folksjälen när man tittar på USA och det farliga kommunismen och det liksom. Ja. så det får man väl ha förståelse för att de får använda det här kortsiktigt för att vända opinionen åt det hållet den ska åt. Mm. Men under ytan så är ju de här Alltså, oavsett om man tittar på kapitalismen eller kommunismen eller vad man nu vill titta på så är det här kontrollstrukturer. Ja, och dessutom är det så här att eh, båda, så att säga, både kommunism och kapitalism, varav ingen del har funnits, mm -hmm. är, är ju faktiskt, ja, så att säga, filosofiskt materialistiskt orienterade och skiter höger fan i den psykosociala välmågan hos individen i samhället. Alltså det tycks ju vara två olika lädersplagg för att, nytt, att gynna ett fåtal. Ja, På något är, sätt. samma nyttagare i båda då? Ja, det är konstigt. Jaha, och det har blivit dyrare att le, le, leva i den hårda diktaturen Ryssland förstår du. Mm. Priserna har ökat mer än väntat, men för Mihail, som egentligen heter något annat, är det inga problem. Han bor i Villa villaförort i norra Moskva nämligen och efter krigets inledning såg han fram emot mindre buller från flygplanen som har sin inflygningsväg i närheten och så har det inte blivit. Trots att jag är van att ekonomin snabbt kan svänga så är jag förvånad. Det finns mycket pengar. Urbana områden renoveras och rustas upp. Parkerna har moderna landskapsarkitektur. Eh, parkerna har modern landskapsarkitektur. Vi har slutat köra bil. I vår by har vi bara fem minuter till moderna tåg. Allt detta tillverkas i Ryssland. Flygplanen, Metjevo, Rysslands största, jobbar med full kapacitet, skriver han till Dagens Nyheter. Jag, jag trodde att det var, var inte det en omställd hela ekonomin till krigs? Alla gjorde kanoner, jag har jag fått intrycket av. Stämmer inte det alltså? Ja, det hette ju så i alla fall. Men det kanske jag uppfattar fel. Nej, jag tror har uppfattat det som förmedlades rätt, men jag ja. är inte säker på att det stämmer så Nej. jävla bra. Ja, men så kan det ju också. Det finns flera tecken på att rysk ekonomi går som tåget. Köpkraften är stark. Arbetslösheten ligger på rekordlåga 2,6 procent. En ökande efterfrågan på allting från kläder till vapen har gjort jag har givit ny, li Jaha. Givit ny li livskraft i ryska tillverkningsorter. Den internationella valutafonden IMF förväntar sig att Rysslands BNP växer med 3,2% i år, vilket är mer än både i Europa och USA. Rysslands ekonomi har haft en stark återhämtning efter att kriget inleddes 22 och alla sanktionerna infördes då alltså. Mm. Inte det tycker man, inte, att folk borde tycka att det låter konstigt när det här står i Dagens Nyheter. Vad hjälper ja, det inte de? Hjälp. Våra ekonomi går ner och deras går uppåt, vi utsätter dem för sanktioner och, och det går ännu sämre för oss och ännu bättre för dem. Mm. Är inte det konstigt? Mm. Det är precis som att det som har anförts har haft den motsatta effekten. På ja, men man det sagt. är ju nästan kan man inte, att man, ingen har räknat ut, är inte det konstigt? Ja, det tycker jag är konstigt. Ja, det tycker jag också är konstigt. Ja, sett till den mängd sanktioner som införts har de klarat sig väldigt väl säger Sinka en senior ekonom på Finlands centralbank. Mm. Eh, Lager Jonasson eller fixade tills Finlands centralbank när den hade trasslat till sig en gång, vet jag bestämt. Ja, han som skrev aktiebolagslagen, här vet jag att han var inblandad i. Sinka Parvainen alltså, ha. Ja. Hon har följt rysk ekonomi i tio år och även bott i Ryssland. Jag känner, till, jag känner till personer som har flytt på grund av kriget men nu fått så bra jobb erbjudanden från Moskva och Sankt Petersburg att de funderar på att flytta tillbaka. Man behöver specialister och ingenjörer och staten är villig att skjuta till pengar säger hon. Jaha, men alltså menar hon att det är människor som har bott i Ryssland som har flytt på grund av kriget? Ja, eller eller är det, liksom, hur ja, menar hon här? Ja, jag vet inte riktigt hur hon menar faktiskt. De kanske har bedömt att de ja, inte var... De kanske hade betett sig illa. Jag vet inte. Men ja, det, det jättekonstigt. Ja. Juni 24 människor köar för att köpa streetfood i Primorsky Victory Park i Sankt Petersburg. Men det finns mörka moln flera ekonom ekonomer ser tecken i skyn på att den ryska ekonomin är överhettad. Exempel på det är den höga inflationen i landet som i juni låg på 8,6 enligt officiell data. Andra uppgifter pekar på att den är så hög som 30 procent. För att dämpa prisökningarna har centralbanken höjt styrräntan till 18 procent. Ja, det var nog kosmetiskt gjort det där så... Torbjörn mm. mm. Bäcker chef för Östekonomiska institutet vid Handelshögskolan i Stockholm eh, kommer med en partsinlaga här då, det står inte så men jag känner på att det är så, pekar mm. på en kombination av höjd efterfrågan och snabba löneökningar som orsak till läget. Hur exakt det går till när, när de här snabba löneökningarna eh, tar sig uttryck i en ökad penningmängd? Det framgår inte riktigt alltså. Ja, eller en ökad prishöjning nu som man skriver. Uh -oh. Ja, ja. Mm. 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 Rysslands ekonomi har pyspunka snarare än att ballongen smält i ansikte på befolkningen. Det har blivit lite dyrare att köpa utländska produkter. Det är svårare att resa i Europa och man har en sämre ekonomisk framtid. Men det är faktorer som går att hantera. Det, blir, det kan man säga. Det här var väl en, ja, vad ska man säga? Vad här är det där man, man tippar på tipset och, och man garderar? Ja, mm, mm. Ett ett ja. Ja, precis. Det blir även svårare för Ryssland att finansiera kriget i Ukraina. Ett tecken på det att man i juni röstat ja för att höja inkomstskatten för de allra rikaste, säger Torbjörn Bäcker. Statsbudgeten ska finansieras på något sätt, men ja, inkomstskatterna har just höjts och man pratar om att kanske ändra bolagsbeskattningen. Torbjörn Becker är chef över Östekonomiska institutet, som sagt, han är expert här alltså. Mm. Ja. Rysslands ekonomi bärs upp av råolja och naturgas som står för runt 40% av de statliga intäkterna. Även det faktum att rubeln har tappat i värde mot andra valutor gynnar exporten. Sanktionerna har gjort det svårare att sälja olja och kol till väst. Miljarderna fortsätter att rulla in. Det finns rapporter om att rysk råolja tvättas i mellanhänder som Indien och därefter exporteras till Europa och USA. Ja men det verkar ju vara, de här riktiga värdena verkar liksom, ja eh, man säga, realvärdeförädling i någon mån här nu alltså. Men när det gäller naturresurser och så här, då verkar det ju vara jätte, ja de lever sitt eget liv. En smula mm. skilt från den här, vad ska vi säga, eh, digitala konfettins värld. Ja men det kan man väl säga, så kan man säga. Mm. Mm. Ja, det finansiella ingenjörskonstens skimrande paradis. Mm. Ja, ja det är konstigt. Så länge vi lever i en global ekonomi som drivs av fossila bränslen kommer Ryssland att ha inkomster, säger Parvijainen. Det finns argument för att vi inte satt tillräckligt stor press på Ryssland. Ja, vänta här nu. Det finns argument för att vi inte satt tillräckligt stor press på Ryssland och de länder som hjälper dem att kringgå sanktionerna, säger Becker då. då. Men, men hur, hur kommer det sig att man inte har satt den här? Och om man menar allvar med det här, då slog man väl varför de här ganska, kanske, lite grann? Ja, begrens, ja konstigt. Men så går man fullt ut i det där så liksom, ja. ska man sank sanktionera alla då står man ju där sen utan. Jaha. Så. <laughs> säga. Ja. ja, Ryssland står nu inför ett historiskt skifte säger hon. För första gången sedan Sovjetunionens fall spenderar landet mer på sin sina militära utgifter än, än vad de gör på sociala utgifter. Då då. Ja. ja, den ryska oljeproducenten Gazprom Nefts oljeraffinaderi är i utkanten av Moskva. i En sån här eh, ja, speciell grej då, ska vi säga. Framöver innebär det flera utmaningar, i alla fall. tillväxten drivs av offentliga utgifter. Ja det kan man ju säga, och det går väl bra om det är så, om det är en sund produktion i botten och inte bara finansiell ingenjörskonst. Mm. Och då Skapas det realvärden eller naturresurser i en tillräcklig omfattning, ja men då är det ju så. Mm. Men gör det inte då är det en annan fråga. Så är det ju. Mm. Och skapas så att säga naturresurserna i en allt högre takt för att möta det här icke-produktiva finansiella belastningen som ligger på betalningsmedlet i form av räntekostnader som skapas på hög. Då är det ju lite bakvänt och dåligt. Så har men, vi ju faktiskt men, haft det. Ja, men Ryssland har ju så mycket mindre omfattning än vad vi har. Det ska vi kanske tillägga ja, också. Och därför så. har de klarat sig mycket, mycket bättre. Och om man tittar då... då... Kostnaden, eller vad ska man säga, per capita, hur mycket gemene man lägger på räntekostnader, hur mycket skuldsättning befolkningen har mm. i de här sammanhangen. Hur ser det ut då, tror du? Ja, det ser väl ut ungefär så att Sverige och Schweiz har världens mest privatskuldsatta befolkning, till exempel. Till exempel, ja. Ja, det kan man faktiskt säga. Ja och som sagt tillväxten drivs av offentliga utgifter vilket betyder att staten måste massera ekonomin för att den ska fortsätta växa. Ja här masserar vi bara bokföringen så det, allting hänger i luften. Mm. Så det, ja. Redan nästa år spås tillväxten sjunka till 1% enligt Boofit. Ryssland hämmas också av det faktum att de har svårt att vidga sin export till följd av sanktionerna. Av samma anledning drabbas även industri, innovation och utveckling eftersom importen av både varor och tjänster är begränsad. Jag tror inte att Ryssland kommer kunna hitta tillbaka till det internationella systemet på åtminstone ett decennium. Nej, jag tror inte heller att de kommer komma tillbaka till det västerländska systemet på åtminstone ett decennium och jag tror inte att det västerländska systemet kommer att, som sådant kommer att närma sig Ryssland heller. Jag tror det västerländska Nej. systemet är på väg att ta den väg det ska ta för vi har sagt hela tiden att det ska ta faktiskt. Det är ju helt uppenbart att det är ja, så det ja, är. Ja. Ja. om man är tillräckligt insatt och kan lägga ihop ett och ett ja. så är det ju så. För det är mycket, inte så svårt ja. att se. För mycket har nämligen hänt, sig i Parvihainen. Skyddsgraperna sträcker sig mot himlen när en kvinna poserar för bilder på en bro i centrala Moskva, i artikeln Under juli pågår en sommarfestival där staten pyntas med blommor. Även Torbjörn Bäcker ser utmaningar som ryssarna verkar skita i, de där dåliga grejerna som svenskarna tar upp om Ryssland. Ser utmaningar som mm. framförallt kan växa sig stora på längre sikt. Han jämför situationen med länder som Kuba, Iran och Nordkorea, ja men tänka sig. Och, och de verkar ju vara lite part i målet när det gäller den här internationella kampen mot den djupa staten. Just de länderna alltså. Och, och man kan ja, det säga man i, kunna i, se nu. Ja, i, i krigshetsavseendet då när man ska flagga upp för krigsrisker och annat nu, då verkar det ju, ja, exakt liksom. Exakt ja. de länderna som det handlar om helt enkelt. Ja. Det verkar ju Ja, lite grann va. Det är konstigt, mm, det var konstigt. tycker jag. Ja. ja och eh, om alla ekonomiska kriser börjar med en makroekonomisk instabilitet som man inte lyckas hantera. Ja, alla gör det alltså. En obalans mm. byggs upp. Man vet aldrig när den leder till den kollaps som man i backspegeln kallas för kris. Men det scenariot är helt möjligt för Ryssland. Mm. Det är ännu mer möjligt för västerländska ekonomin. Oh, ja, shit alltså. Mm. Ja, faktiskt. Att det kommer alltså till en punkt när befolkningen tappar förtroendet för det finansiella systemet. Ja, vad ska vi säga? Det här är alltså Dagens Nyheter mm. idag alltså. Mm. Ryssland riskerar att få en rejäl ekonomisk kris och den risken ökar just nu. Fortsätter han, ja och man kan säga att det är ingen risk att han ska framstå som en idiot den här eh, tralljöken Becker alltså. Det, det är helt säkert nämligen, det är hugget i sten alltså. En grupp människor promenerar över Röda torget i Moskva en solig dag i juli och på ytan fortsätter livet som vanligt i Ryssland enligt en kvinna som DNA pratar med. Men Även hon har märkt av inflationen som pressar upp priserna på det mesta från mat till de nya kinesiskt tillverkade bilarna som ersatt de europeiska och amerikanska modellerna. Ja, det är ju konstigt. Mm. Ja. På ytan av Moskva förändras väldigt lite sedan anfallskriget. Det, det kanske låter konstigt, mycket håller öppet, men, men så här ser det ut, säger hon. Ja. Och, och den här artikeln är byggd på information från, eh, ja, ryska, och med, ryska ekonomi från internationella valutafonden och Finlands banks forskningsinstitut för tillväxtmarknader. Mm. Ja, det finns anledning att ifrågasätta eh, den ryska statistikens äkthet, säger Torbjörn Becker som är rädd för att få sparken, vilket han redan har fått skulle jag vilja påstå. Eftersom data numera är, en del, är en del av information, det är information av ett informationskrig mellan Ryssland och Väst. Det lägger man till i artikeln också. Mm, det vill säga, ryssarna är dumma och svenskarna är ärliga, hedliga och jättebra. Mm. Ja. Och, och dessutom, sen juni är det svårare att följa priser på den ryska ruben eftersom Ryssland pausat alla börsrentzationer i dollar och euro. Pausat oh, ja. Ja. Mm. <laughs> <Pausat jag>. <laughs> ja. <laughs> ja, eftersom detta data nu är en del av ett informationskrig mellan Ryssland och väst. Jaha, han säger det, säger du. Ja, det är lite så. Ja. Men jag tänker så här, det var ju DN som skrev den där, den där artikeln. Jag vet att jag läste någonting. Om det var något år sedan. Anna-Lena Laurén. Ja, det är hon Jonna. känd ja. Hon fick ju inte vara kvar i Ryssland. Nej, så fan, hon fick inte. Så vem är det som är där och springer nu då från DN? Ja. Står där i artikeln? Den står kanske äh, inte. Det kanske inte gör det. Nej, det, det kanske inte är någon. Jag vet. Mm. Nej, det kan det är inte säkert. Det ja. ja, det där är speciellt. Alltså. Mm. Mm. Ja, mycket intressant. Men man kan väl ja. säga så här att liksom det här med förtroendet för det finansiella systemet som man nu pratar om, mm. vad består det av egentligen? Varför har vi förtroende för någonting som vi inte förstår? Ja, det beror på att vanföreställningarna på något vis bekräftar ja, så att säga, den, vad säger man, affirmation eller så att säga, man, man vill tillhöra det här systemet, ett system som uppenbarligen gör allt färre allt rikare på allt fler människors bekostnad. Eh, drar till sig människor som vill bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. Mm. Sköter själv och skit i andra. Ja men typ, sånt där alltså. Ja, det här är mm. konstigt alltså. Ja, Mörregård, i alla fall, den här uh, bordtennisspelaren, han tyckte det var helt sjukt alltså att han uh, vann över den här världsettan Wang Shugin. Det är hans största seger i karriären och kallar den för den högsta han någonsin gjort. Alltså. Det var lite sjukt, för jag såg faktiskt den matchen i morse. Aha, aha, aha. Det var, ja, det eh, ska inte gå några händelser i förväg, men det var ju en skräll. Ja, det kan man säga. Det kan man säga. Mm. Ja. Och, och det här svenska bordtennisundret i Kina. Är eh, om man tittar på Casino Cosmopol i Stockholm eller något annat Casino som fanns tidigare mm. där man tvättade pengar och såna grejer. Gjorde man? Uff, uff. Ja. De hade ju en oerhörd mängd kineser inne där alltså. Mm. Och, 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 på, och ja, på Cosmopol var det fan en hel våning vad alla var, stod maskinerna, på kinesiska också, för säkerhets skull. Mm. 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 Spelar de där på bettinggrejer också tror jag. Det tror jag. Ja det tror jag ja. också. Jag tror oddsen kan vara olika höga eller låga också beroende på förväntningar. Mm. Ja, jag tror att eh, det här penningtvättssystem och sådana här jag tror det finns lite inom, jag tror, jag tror faktiskt det fanns inom bordtennis också. Det tror jag också. Mm. Jag vet ju att det fanns ju några av de här bordtennisspelarna som satt på någon anstalt för spelavgiftning eller vad vi ska säga. Mm, det stämmer ju faktiskt. Mm. Och, och sen var det väl någon sån här, ja. Det var aktier inblandade i det där också tror jag. Och, mm. och någon framstående profil, där i bordtennisen som var inblandad i det där också. Ja. Det är jättekonstigt, det där, men jag, jag känner på mig att det här sitter ihop rätt så ordentligt. Alltså. Skulle det kunna göra? Mm. Ja, jag är nästan helt säker. Alltså. Mm. Ja. Det är nog mycket som kommer visa sig vara på ett annat sätt än ja. vad man generellt sett har trott att det här varit. Mm. Mm. När det gäller rent spel och sådana här saker som man har blivit itutad. Ja. Man ja. själv har Ja ja ja, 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 ja. Ja, man orkar inte ens fundera över det längre. Hör du? hör Nej, det, det är lite så. Jag, jag tror vi kommer till det. Jag vet att han Medvedev har, ja, han har uttryckt sig. Han skrev något om det. Mm. Ja, han uttrycker sig om det alltså. Och här Nikolaj Tangen, vd för Norges Bank Investments Management, NB, NBIM. Han figurerar i en massa olika sammanhang och, och till exempel med, med Marcus Wallenberg alltså. Mm. Och han, men den här norska oljefonden var väl inte så där superentusiastiska när det gällde... ja, Eller hur var det? Var, var de superentusiastiska när det gällde eh, Wallbergs ansvarsfrihet? Ja. Nej, nej, var ju inte det. Ja. Han har på sin sida han har satt upp något så här... We have Marcus Wallenberg podcast with the greatest chess player in the world coming up next in good company. Jaha. Jaha ja. mm. Vet inte vad han menar med det. Va? Men man kan Nej, ju å andra sidan eh, säga så här att att eh, ha topplock på maskin liksom det är en fördel för den ska fungera. Mm. Ja det var. Ja det, det är ju det alltså. Med hög kompression. Ja neråt. Ja. Mm. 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 Så kan man säga. Så, är det. Så kan man kan säga. Man sammanfatta på det allra kortaste viset vad det här är för någonting och vad det här handlar okay. om. Mm. Yeah. Och varför det ser ut som det gör och måste se ut som det gör för att det här ska gå och driva på djupet i exponeringsavseendet. Så är det. Mm. Och då kan man väl säga att det har tjänat till dubbla syften, mm. minst att fylla den här strukturen med massa nyttiga idioter. Det kan man säga. Du. Mm. Om vi ska fortsätta på ja, Norrköping då till exempel. kan man väl säga när det gäller den här typen av informationshantering så visar det sig då att MSB är, är ju en organisation som alla undrar vad de egentligen håller på med. Och nu undrar man ännu mer här. För nu har, TV4-nyheterna, Nyhetsmorgon då, har tagit upp det om Thomas som programmerar gratis för SJ i flera år och han gick nästan i konkurs på köpet. Mm. Och, och, och Vi undrar ju försynt alltså i det här, hur, hur, de här och vi fick ju höra då att de här företagsintressena, eh, om man trodde att de inte gjorde allting för att tjäna på det, då var man mer lovligt naiv då, som man uttryckte sig. Mm. och eh, från någon forskare sida. <hör> och eh, MS mm. MSB och samhällskritisk infrastruktur eh, ibland då SJ måste väl ändå anses eh, sortera under samhällskritisk infrastruktur. Det skulle jag säga. Ja, det skulle jag också säga. Mm. Ja, I början av 2000-talet var SJs personal beroende av tjocka pärmar och utskrivna papper. Eh, det var ju inte så... Eh, ja okej, okay, så pass då. Men så en dag börjar en ny 25-årig lokförare som på egen hand tar SJ från pärm till skärm. Eh, men på betalningen från SJ, låter... det tar tid alltså, de vill inte betala. Det. Det har väl annat att göra. Det var som att man hade gått från stenåldern till framtiden berättar Thomas Tydal, lokförare och systemutvecklare i Nyhetsmorgon. Och ja, det gick så långt alltså att den här Thomas Tyberg, ja, han på digitaliserade på egen hand ett av Sveriges största bolag. Och, men de betalade inte, han hade inte råd att hålla på. Det, så han stängde av, stängde av skiten alltså. Och... Ja, de betalade inte och, och jag vet inte. Han skapade en egen firma för det här och, och, och fick själv betala pengar för att hålla systemet uppe som, han, som användes av att skicka SMS. Då då, under våren 2006 kan Thomas inte betala fakturorna längre, han tvingas stänga ner systemet. När systemet väl ner nere ringer SJ, SJ snabbt upp. Jag sa att, ja, det jättekonstigt. Det är så att jag måste sätta igång systemet så tågtrafiken fungerar igen. Alltså, nu fungerar den inte. Du måste sätta igång mm. systemet, Thomas. Mm. Jag menar, vad fan gjorde MSB? Ja, det vet inte jag. Frågan ändå om vet. Ja, nej, det tror jag inte faktiskt. Men nu är jag i alla fall superglada att det blev som det blev. Alltså, vi är väldigt nöjda med Thomas och allt han har gjort, säger det Och fortsätter att göra för de. När kör bara tåg nu alltså. Mm. Mm. Men, men vad är det här för en jävla marknadscykel? Det är ju helt oseriöst. De ena tror att ja, jag vet inte vad liksom. Det vet, vet ju inga gränser på dumheterna där. Nej, det här är helt sjukt faktiskt. Ehm, och man kan ju... Och det här är det vi vet om ska vi tillägga. Det det. Ja. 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 ja, jag vet om mer sådana här exempel. Ja, det här kan ja, säga ja. direkt. Ja. Ehm, det, är inget, det, är inget, det här är inget ovanligt. Nej, inte så vanligt som man tror i alla fall. Nej. Och jag menar, så här, man kan ju borra i det här hur mycket man vill och vad det här beror på och så vidare, men det beror mm. i alla fall inte i någon ringa omfattning på ett obefintligt ledarskap i offentlig sektor i vissa delar. Nej. Där kan man säga. Jag tror din bild frös nu. Ja, det spelar ju kanske ja, ingen Ja, det släpper säkert. Ja, ja du hörs ju. Så. Ja, du gör ju inte så mycket miner ändå. Så det... Nej, exakt, jag är ju stoneface. Alltså. Ah, ja. ah, ah. <laughs> äh, nej, men så. så att jag menar, men att det kommer upp nu, det mm. är ju vad det är också för förtroendet. Mm. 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 Ja, men vi fortsätter i Norrköping i alla fall tycker jag då. Och från och med augusti i Ann Holmlid tillförordnad landshövding vid Länsstyrelsen Östergötland att länsråd blir försvarsdirektör Jenny Knuthammar. Jag vill ju påstå då att, vi kan ta det, vi lägger på minnet det här med han Per-Erik Bilder Landshövding, avgående landshövding idag i Gävleborgs län. Han som fattar det här beslutet om byggnationen av en vindkraftspark till havs utanför Njurunda. Mm. Precis. Mm. Men Det där är lite konstigt. Alltså. Det där är lite konstigt. Man får ju kanske intrycket att vissa vill inte vara med längre och andra får inte vara med längre. Mm. Jag tror att hela länsstyrelsen är det Jag har inget som talar till motsatsen direkt sådär. Mm. Mm. Ja, hon blir tillförordnad landshövding vid Länsstyrelsen i Östergötland och tillförordnad länsråd blir försvarsdirektör Jenny Knuthammar. Carl Fredrik Graf, som var landshövding vid Länsstyrelsen i Östergötland den, sedan september 2018 säger i en kommentar det har varit intressant och roligt och ibland utmanande att vara landshövding. Jag vet någon annan som var landshövding där tidigare. Och är ständig mm. hedersordförande i Interpol, bland andra, ja vad ska vi säga, nazistchefer och vad fan det har varit. Det är en jävla meritlista på mm. dem som har varit hövdingar där alltså. Ja. Så är det ju tyvärr. Mm. Ja, han är avglad. Ja, Kontant Ja precis. Vederbörande är i alla fall glad att ha fått verka just i Östergötland och haft förmånen att träffa intressanta människor och besöka olika platser i länet. Jag önskar Ann och Jenny lycka till som tillförordnad länsledning och flyttar nu tillbaka till Halland. Regeringen har beslutat alltså att, att eh, Holmlid, länsråd sedan november 19, blir tillförordnad landshövding fram till en ordinarie landshövding utses. Mm. Mm. Jenny Knuthammar, avdelningschef för människosamhälle samt försvarsdirektör ersätter Ann Holmlid som läns råd under samma period. Jag tackar regeringen för förtroendet och ska mitt bästa för att förvalta ämbetet väl fram till regeringen utser en ordinarie landshövding, säger Holmli då i ett pressmeddelande. Mm. Och, och Carl Fredrik Graf meddelade redan i januari att han inte ville fortsätta som landshövding. Trots att det har gått ett halvår sedan dess har regeringen ännu inte utsett hans efterträdare, det är civilminister Erik Slottner, Kristdemokraterna, som är ansvarigt statsråd. Ja. Jag undrar om den där strukturen, det var på, på, på en tid, för en, en tid i svensk historia, det var landshövdingen där, ja, han var överståthållare, han var till lika polischef också. Det var... ja. Redaktionen skickade Följande frågade till slottets pressekreterare Erika Svanström. Hur kommer det sig att det ännu inte utsätts någon efterträdare till den nuvarande landshövdingen i Östergötland? Svaret kom på mail. Och, och minns vad vi pratade om i början nu då. Eh, och var ju, synnerligen kortfattat. Vi kommenterar inte utnämningar men det skickas ett pressmeddelande i vanlig ordning när beslutet är taget. Ja, det är inte ovanligt att regeringen oavsett partifärg tillsätter landshövdingar med en bakgrund inom politiken. Carl Fredrik Graf var till exempel ett förflutet som riksdagsledamot hos Moderaterna och kommunstyrelsens ordförande Hans Darolf Rolf Wirtén som var landshövding mellan 86 och 96 hade ett förflutet som riksdagsledamot för Folkpartiet. Anna Kindberg Batra, ja, är ju som det är liksom. Ja just det, jag ja, hade ett förflutna som lite mot Folkpartiet och, och, se, och flera ministerposter. En annan kategori som ofta kommer ifråga fråga är högra statstjänstemän. Björn Eriksson, landshövding i Östergötland alltså, som vi tog upp och mellan 1996 och 2009 var ett exempel. Såväl generaldirektör för Tullverket som rikspolischef innan han utnämndes till landshövding. Ja, landshövdingen är regeringens företrädare i länet och utses vanligtvis Ja, av, ja, konstigt alltså, vanligtvis i ett sexårigt förordnande. Ja. Landshövdingar infördes i Sverige eller infördes Sverige redan 1634, då Axel Oxenstierna delade in landet i olika kungliga områden. Och vet du vad, så alltså, vad som hände 1623 alltså? Då var det någonting som mm. hette 1623 års säterifriordning. Och det här var så praktiskt förstår du. Och det känns nästan som om man hade lite ja, 30-årigt krig i tanke på det här. För det, Den här säterifriordningen alltså, det var rätten att utta skatt från befolkningen inom skattefrälset för säteriet, alltså herresätet. Mm. Ja, och, och skulle det vara en herrgård skulle det då vara minst Två fyra, fyra hade ju, ja, till exempel hade fyra. Och det var Lars Skytte av Sätra, landshövding då. Och sen samlades alla de här eh, soldaterna då. då. Och han, han fick ju ta skatt ifrån skattefrälset mot att han höll då med ett antal båtmansbesättningar, någon rotesoldat eller whatever det var för någonting. Och vad som var lämpligt alltså. Och Sen samlades allt det här då, då på Årsta Ängar. Alltså söder om Stockholm, Årsta Havsbad mm. där ute. Där, mönster, där är det här Årsta slott ligger och, och där Fredrika Bremer ju hade sin storhetstid om man ska säga. Hur det var med det där det vet man ju inte riktigt alltså. Nä. Men det har de Nej, det, nej ja, man, kan, man kan sitta på... Ja, men vi kommer till det sen. Alltså. Det där är lite speciellt alltså. Och i äldre tid var det inte ovanligt att landshövdingar hade adlig bakgrund. Det här kan man ju säga, för du fick inte ha ett skattefrälse om du var ofrälse. Nej, nej. precis. Nej, så det, det kan man ju säga var helt givet alltså. Och ja, Östergötlands första landshövding Knut sån Posse som hade innehade poster mellan 34 och 37 då, var friherre och riksråd. Ja, det är lite speciellt. Vi kommer tillbaka till det här och det här verkar ju vara... Och det här gänget då införde då Westfaliska freden. Men det gjorde de inte alls med Stockholmsbyråkratin då. Ja. Ja. Vid när nationalstatens uppstod alltså. kommer kom man överens om att så här och så här bygger man en stat alltså. Mm. Här, olika delarna. Här, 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 har, här, här har ni liksom ja, blå kopiorna. så här ska man göra. Mm. Exakt. Mm. Jag kan läsa lite om det här Årsta mönstringsladan, jag hittade en liten text om den. Ja. Uh, den timrade byggnaden är från 1600-talet. Under den tiden var det bland annat Gustav II Adolf, Adolf, kung då. 1611-1632. Enligt traditionen var det i den här byggnaden som kungen 1621 skrev in sina soldater innan de åkte iväg till andra sidan av Östersjön mm. där de erövrade Riga i dåvarande Livland i kriget mot Polen. Livland omfattade södra respektive mm. norra delarna av nuvarande Estland och Lettland. På Årsta ängar samlades truppen på 20 000 soldater mm. innan man åkte över och syndaflodade. Mm. Mm. <laughs> Ja, men det är lite sånt där. Det, det, mm. sitter, det sitter liksom ihop rätt så ordentligt alltså. Om vi hoppar över till konsekvenserna av det där, då, det vill säga USA och utvecklingen där, så har den här gärningen då att skjuta på president, eller ja, vad vi nu ska kalla för, command, mm. commander in chief kanske. Det visar sig nu att textmeddelandet avslöjar att polisen såg mordskytten 90 minuter innan Trump sköts. Jättekonstigt mm. alltså. Ja, det är Göteborgs-Posten som tar upp det. Ja det är konstigt. Ja. Och han var ju, som man säger då på amerikanska, en patsi då så var det väl två skyttar till då som skulle klara ut det där. Men det som sagt mm. det där är inte riktigt så enkelt som man tror idag, idag i dagens teknologiska utvecklingsnivå. Det är svårt att få kulorna gå rakt och någon annan bestämmer för att de ska gå krokigt. Och det är svårt att planera utan att de som vill lyssna lyssnar på där man planerar. Det kan man säga. Mm. Runt mm. Mm. Så det är inte omöjligt. Faktiskt. Det där ska ju vidare helt enkelt. Ja, det ska vidare. Och det ska exponeras vilka som har gjort det här och med mm. vilket syfte. Och, och det, är, det är liksom ingen snack. Och det kommer att spegla sig på är precis som att eh, vi kommer att få uppleva ytterligare. Det är, det är inte så att ryssarna kör dit en massa eh, marinstridskrafter till Kuba utan en anledning. Nej. De ska användas till någonting, det ska spelas teater, det ska göras trovärdigt att ja. det ena eller andra inträffar. Mm. Och kan, man... kan inträffa. Ja, och har man inte koll och har förstått och kan se de här tangenterna så här, i tidslinjerna, på vilka händelseförlopp som har spelat ut sig över tid och varför, vilka intressen som har legat bakom vad, mm. då kommer man visa det jävligt tydligt mm. i det du, som kommer. Jag, jag är också fryst nu. Jaha. Ja, jag ja. ser dig. Ja, men jag ser inte dig i rörlig bild. Nej, vad ja. konstigt. Ja. ja, jag vet inte vad det beror på. Det är väl någon som jävlas. Ja, Men tror du den rörliga bilden kommer med? Nej, det vet jag, ja, inte. Alltså, jag vet inte. Jag ja, ser ju alltså. dig. Den spelar ju in i alla fall. Ja. ja, det är lite märkligt. Ja, ja, vi får vi se. Ja, vi märker. Vi får hoppas ja. att ljudet kommer med åtminstone. Ja, exakt. Det palestinska hälsoministeriet har förklarat Gaza-rämsan som ett område för polioepidemi. Mm. Mm. Vi, viruset upptäcktes i avloppsvatten från Kanjonis och de centrala provinserna. De främsta orsakerna till spridningen är förstörelsen av sanitär infrastruktur under fientligheterna. Och det här är ju helt givet att det är ett medel, eller ett verktyg, en metod under mm. krig. Och, ja. Och det finns ett hälsohot inte bara för befolkningen på politiska enklaven utan även mot grannstaterna. Ja. Mm. Vad är det, heter det där, du som kan de där bitarna, ABC-krigföring? Ja. det är så det heter? Ja. Mm. Kan man säga. Mm. Mm. Ja. Men man kan ju säga så här att det är väl inte otroligt att de här polio-bakterierna då, eller polio att det går att artbestämma det kanske? skulle jag nog tro att det jag... gör. Konstigt. Var det inte någon annan mm. sjuka tror jag som uppstod någonstans i Sverige? Det var typ i Umeå. Ja men typ samma va? Nej det var inte polio, jag tror det var spanska sjukan. Men hur länge de där har micklat med sånt, det kan man ju bara drömma och fantisera om. Det lär ju vara... Länge. Umeå universitet, ja. Ja, jag undrar, jag. Det står ju så titel, jag var tvungen att sluppet lite snabbt bara. Den här aggressiva varianten av polio som senare spreds över världen rapporterades första gången 1881. I Umeå ah, och kommun. Ja så var det, förlåt. Okay. Ja, ja. Men rätt ska vara rätt. Så är det. Då blir det mm, ja. Och eh, igår i London så, ja jag vet inte, konstigt alltså. Att, då säger man i alla fall, fall i The Times då att, eh, ja, ja jättekonstigt alltså. Man, man, en Congressional Panel som kommer på att den amerikanska militären är inte förberedd för krig whatsoever. Alltså. Ja, vad konstigt. Ja. Mm. ja, hur kan det gå då tror du? Ja, alltså. Ja. Mm. Det kommer vi att se, men sen skriver man ju om det här med RAND Corporation också här. Mm. Jag vet någon svensk gubbe som har suttit där. Ja. Han skrev någonting. Om dagen eller om det var idag, om att nu ska vi sätta på säkerhetsbälten här. Jag tror han heter Bilt. Ja, vi kan hålla till i de krokarna. Här. Mm. Mm. Ja, och USA är inte förberett för någon längre konflikt med varken Kina eller Ryssland och så mycket mindre med båda samtidigt. Och det är alltså en nationell säkerhetsrapport och Den citeras även av Business Insider och den publicerades i måndags. Mm. Och Ja, jag vet inte vad ska man säga. I ett hypotetiskt krig med Kina så kan Pentagon få slut på ammunition inom tre till fyra veckor. Och, ja, de har, man har inte tillräckligt med vapen alltså. Och, med andra ord har man inte personal heller till det. Nej. Mm. Man kan märka en avskräcka eller slå tillbaka en initial invasion från en stormakt som Kina. Mm. Mm. En invasion ja. Mm. Man får ju kanske tänka lite på i liksom Ja. Den, här, den här optiken då, om man ser utifrån den amerikanska befolkningen. Ja. Vad ska den slå an för känsla i det här läget? Ja. jag vet att man pratar i vissa grupperingar i amerikanska folkbildningssammanhang mm. eller vad man nu ska kalla det opinionsbildningssammanhang. Det här, den planen att förgöra Europa som då skulle startat med Obama och avslutats med Hillary Clinton och det här. Mm. Och då tänker jag att. Nu vill man visa att man har försvagat landet och hej och hå och nu bullas det upp till krig. Och... Mm. Mm. Eh, ja. Amerikaner, Ni... Amerikanerna ska få lära sig att efterfråga sin fred. De ska inte vilja ha krig på andra platser. Nej, Så för de vill säga. inte ha det på och, sin egen. Och, nej, och, och jag, jag vet ett litet land någon annanstans där det är ungefärliga förhållandet också råder. Ja. ja, det vet jag med. Mm. Ja. ja, du sa någonting i våras om att det blir att välja på krig med Putin eller fred med Trump. Ja, jag tror det står sig. Ja, det tror jag. Och eh, den industriella produktionen i USA av militärmaterial är jätte underdimensionerad. Det går inte. Det går liksom inte att göra någonting åt det här nu. Nej. Nej. Faktiskt. Och, och Sverige och Finland är trots allt beredda att attackera Ryssland. Mm. Det känns ju som en alldeles lysande idé. Mm. En briljant idé nästan. Mm. Faktiskt. Det är helt otroligt alltså. Ja, alltså man får ju nästan känslan av att att det inte är någon briljant idé är väl det som kanske möjligtvis kommer att ja. gå upp för fler och fler. Ja, precis. Och ryssarna, ja vad ska jag säga, de eh, tar in då ja, nordkoreansk materiel och kör istället med det. Mm. Mm. Eller jag tror inte de gör det för att göra sig själv till åtlöje. Tror inte jag heller. Ah. Jag skulle säga att de kan till och med vara rysktillverkade. Skulle kunna vara så. Kanske, man vet ju inte. Ja. Nej. Men Peter Eriksson han säger, då sitter det nog gamla, antagligen gamla Volvo-motorer i dem då. Mm. mm. Ja, den där med Volvo-bilarna Volvobilarna, Nordkorea, det är ett speciellt kapitel som man med fördel kan fundera lite runt vad det där egentligen var för någonting. Ja. Faktiskt. Faktiskt. Ja. Det var ju konstigt det där. Mm -mm. Måste jag säga. Det var säga. konstigt. Och de ukrainska väpnade styrkorna medger att de inte har förmåga att stoppa Ryssland. Vilket, eh, vilken överraskning. Mm -mm. Mm. Jättestor överraskning. Ja, och, och de har försökt och, och så, men det går helt enkelt inte enligt då den befälhavaren i fråga, då, Igor, Romanenko. Och enligt honom så... så ja, offi, offensiven som började då förra året är... ja, den vinner bara momentum och kraft alltså. Och om det här fortsätter så... ja... Eh, kommer Rysslands seger att nå strategisk skala. Ja, ja, vad ska man säga? Är det otippat? Man kan säga att nu måste det bli krig med Iran istället, så kan man säga. Så kan man säga också. om man vill. Ja. Ja, jag vet inte vad det här ska sluta i. Jo, det vet jag, men, men mm. ändå. Ja. Och. Det här med, med Polen där. Svenska syndafloden efter. västfaliska freden, det har ju aldrig, sen har det ju varit de här Polen, Ungern och det här kungadömena. Det, liksom ja, det känns som att den här svenska syndafloden innehöll en hel del administrativa inslag med långsiktsverkande effekter. Ja, det är ju alltid från statsbyråkrati till kungafamiljer till centralbanker till jag vet inte vad. Nej är det klart att är klart det det inte är så jävla lätt att värja sig då eller? Nej, jag, Nej. jag tycker inte det. Men det kanske går fortfarande. Ni... Var, var det... En liten stund ja. till. Och sen hade man ju några, var det var ju något konstigt där med, vad ja, är det, det den hette den här, här, här dit med, med, när de lyckades med konstigt, att flyga hela regeringen i ett och samma plan. Mm, det var ju lite otur. Mm. Det så brukar det. man ju inte göra. Nej, man brukar försöka undvika det. Liksom. Lite, lite mer riskspridning mm. sådär. Alla alltså. mm. ägg i samma korg. Så att ja, säga. Så det kan man säga. Mm. Ja, verkligen. Och ja, på Welt alltså, Today publicerar en bedrövlig, sorglig analys om situationen på slagfältet i Ukraina. Inte ja, en enda officiell militär från väst alltså, förväntar att Ukraina ska uppnå sina mål. Alltså. Och de vill inte säga det i publikt då, eftersom då skulle folk i allmänhet, eller den allmänna opinionen skulle ja, falla då för att fortsätta att ge stöd till det här. Och vi, vi, vi måste nog betala så mycket så att vi förstår att det är nog lite dumt att hålla på med det här överhuvudtaget. Det verkar så. verkar ja. så. Mm. Det är ju också lite sådär roligt att man säger att det här vill vi inte säga publikt men vi talar om det för tidningen. Det tycker jag var lite roligt. Mm. Ja, det får... ja, visst. Mm. Ja. ja, sådär. Men ja, det är väl svårt det ska låta nu då förstås. Mm. Ja. Och än mm. en, en gång mm. frågan om OS, Dmitri Medvedev. Den här, mm. den här gången gjorde de det verkligen och poängen är inte att grodätarna organiserar spelen så olämpligt med bravurop om Vivla la France från Macron som tråkade ihjäl alla. Och inte ens att en hord av freaks och drag queens satt vid bordet och hä hädiskt härmade den sista måltiden. OS dog långt innan dess. Det vidriga liket sönderfall nu i den lerbruna, vidriga, stinkande floden. Ack! Låt mig dela med mig av några personliga insikter från ledarskapet för den olympiska rörelsen, så att säga. Allt är som vanligt och väldigt enkelt. En fräck och fullproppad satsning på mutor av feta byråkrater som utropade sig själva som en världsregering. Åtminstone inom idrotten, helt klart. Jag deltog i många mottagningar i tjänst, där dansare, de så kallade partners, det som framställer sig själva som mästare, men som i huvudsak är ansiktslösa ja, grafters eller grifter kanske, dögrävare. Som hör hemma i fängelset. Och Det finns många pompösa, arroganta chefer för internationella förbund. Med glas med dyr champagne i händerna och glitter i ögonen. Och poängen med denna sportolympiska rörelse är är oändligt roligt, viskande förskingring, antydningar, allianser och andra kriminella saker. Men vilka är de? Vem föreställer dessa feta ansikten? Ingen och ingen. Och händelsen med handel, med någons urin och annan avföring är en riktig skam för organisationen. Lyssna nu. Alltså. Det finns inte ett gjort av ärlighet och integritet i den här vada aktiviteten eller vad det där avskummet kallas. Arne ah, skriker vi då. Ah, Arne, vad har du gjort, vad har du gjort, Arne? Ah, ah, mm. mm. Det är bara en avloppsbrunn, en avloppsbrunn där de försöker dränka oönskade länder som Ryssland. Och poängen är inte att de kastar ut oss genom dörren och förklarar oss som världens största ondska. Jag har inga illusioner Idrotten har blivit en stor affär. Det verkar som att tiden är inne att eh, ja, jämna ner organisationen med marken och återuppbyggande. Det var som fan. Där? Vem hade anat mm. det här? Eh, hur många år har jag skrikit om Arno? och hans... Ja, jag vet inte. Jag, jag är i alla fall inte den människa på jorden som har skrikit minst över tid om det här. Det tror jag inte. Nej, det tror jag inte. Nej, faktiskt. Jag skulle kunna ligga i... Ja, och förmodligen inte den människa som var i minst bökig att hantera för dem heller. <laughs> Precis alltså. Ja, återuppbyggen här baserat på rena transparenta idrottsprinciper som Pierre de Coubertin testamenterade. Men det vi ser nu är en absolut skam. Det, du kan inte galvanisera ett lik som har förmultnat i benen och, och de som försöker göra det är absolut olämpliga för rollen som eh, ja vad ska man säga, beatifier? Vad, vad... Det är en konstig översättning. Ja. Eh, de borde dränkas i den illa luktande sen så snart som möjligt. Allt det där korrupta IOK tillsammans med det franska ledarskapet som gav världen ett sånt oförglömligt firande av sport. Ja. Jag vet inte vad man ska säga om det här. Så man skulle ju kunna säga att man kan ju tycka vad man vill om ryska företrädare och hej och hå som alla plaggar göra. Men om man har missat den institutionaliserade korruptionen, oavsett om det är Fifa eller IOK eller UEFA eller vad man nu vill. VADA eller VADA, Hej och å. alltså det, det är ju så. ja nyttan har förruttnat hela jävla idrottsrörelsen. Ja. Punkt. Ja. Ja det är konstigt. Nicolas mm. Maduro där och hans val, jag vet inte. Jag är inte så pigg på att, på, på, he... som sagt det har varit lång tid. Det har varit lång tid. Ha, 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 någon måste spela den rollen också va? Jajamän. Ja, jag, tror, jag tror att Maduro har... Ja, jag och vet fått välja, Naha, det vet inte jag. Alltså han har haft Eriksson där i tid och Alltså Det har alltid funnits där. Och eh, Nynäs Petroleum där och, och så vidare och, och... Kraft, ja, så vidare. Kraft, kraftförsörjningen och mm, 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 valmaskinerna. Jajamän, man det är full pott helt enkelt just mm, där. Mm. Där kan man, vara lämplig. man kan säga så här, det, det är så nära under topplocket man kan komma nästan. Mm, det är det. Mm. Och, och det är det har man kontroll på topplocket har man kontroll på Maduro. Ja, det är ju oavsett vems, säga vad ska man säga, hans incitament till att agera som han agerat över tid mm. så är det nog så att nu är det terrängen som gäller, mm. inte kartan. Ja. Det är det som kommer nu. Mm. Ja. Och USA är vad det är, för då, säger någon som... Ja, Ja, ja. Det, det är det ju också förvisso, men, mm, men poängen är en annan. Ja, Och som sagt, USA är en sak och djupa staten är en annan sak. Mm. Mm. USA vill införa sanktioner mot Venezuela på grund av valresultatet. Washington har blivit bekant med oberoende data som inte stämmer överens med resultatet av omröstningen i presidentvalet i Venezuela. Två stora amerikanska medier skriver om det på en gång. Mm. Och, och Det här kan man ju tycka är lite konstigt kanske. Mm. Ja, det beror på hur man ser det. Ja, ja. Med hänvisning till högt uppsatta tjänstemän från Biden-administrationen. Blomberg noterar att officiella resultat kanske inte återspeglar hur folk faktiskt röstade. Blinken, ta Blinken talar om detta tidigare och antydde att USA inte erkände om röstningsresultatet. Reuters rapporterar att Biden-administrationen vill pressa Maduro att släppa en detaljerad rösträkning, annars kommer det internationella samfundet inte vara villigt att acceptera de publicerade resultaten. Äh. Och på grund av oro över Maduro och seger utesluter Washington att befintliga sanktioner hävs och överväger möjligheten att införa nya. Mm. Mm, mm. Ja. ja, hur var det där egentligen med det amerikanska valet? Är det samma jävla valmaskiner i det här läget? De som inte gick att manipulera, de som inte var anslutna till internet. Mm. Har man i det amerikanska fallet när Trump då ju ganska så stor en fas hävdade att det var valfusk 2020. Då var det väl bara att lägga svart på vitt och ta fram bevis på att det var, gick rätt till. Fan, mm. det, det gjorde man inte. Nej, det gjorde man inte. nej. Det var konstigt. Man, ville, man förnekade de rätten att se dokumentationen. Ja, ja. konstigt det där alltså. Undrar hur det blir här. då. Ja, hur kan det bli nu? Nu kör man då åt andra hållet Men, istället. Ja, Tänk så konstigt. Alltså. Ja... Tänk så jävla konstigt. Jaha. Men om det då visar sig att det är valfusk i Venezuela, om nu den amerikanska Biden underlivsadministrationen mm. säger att det är det. Mm. Så Du pratade ju för några år sedan om det här med sassman fönster. Det här ska ja, jag säga, men... det här är en jävla garageport för valresultat om man har <laughs> Ja, men så kan man säga. Ja. Mm. Jaha, och eh... Sergej Lavrov har hållit tal vid FNs säkerhetsråd sessionen 16 juli om de amerikanska planerna på att använda EU som en självmordsgrupp mot Ryssland. Mm. Eh, ja, eh, samtidigt förbereder Tyskland sig för att sätta in 800 000 NATO-trupper för att motverka det ryska hotet i Östeuropa. Enligt The Spiegel kommer trupper från Tyskland och dess allierade att använda landets hamnar, motorvägar och järnvägar för att avancera österut. På bara tre månader kommer en enorm mängd vapenutrustning och cirka 200 000 fordon att skickas till NATOs östra flank. Allt detta tyder på att västvärlden inte bara förbereds för krig, utan planerar att starta, vilket gör EU till en militär allians. och det låter väl rätt så tidstypigt att anse så. Då. Ja, det gör det. Och, och man kan väl säga så här, om inte det är ett av de större avrustningsprojektet i den moderna människans historia så vet jag inte vad det är. Än. Nej, den enda frågan för mig i det här egentligen blir ju i vilken mån kommer de som vill ha krig att faktiskt få krig? Det kommer inte att bli någon särsk särskilt stor omfattning. Det är väl det ungefär som man kan räkna ut som på planeringsdetaljen. På, mm. som motverkar. Det är ju liksom hela tiden hur mycket, lite måste de få. Mm. Lite måste mm. de få. Mm. Absolut. Mm. Alltså. Det måste re rensas legoknäktar. Så är det. Ja, det måste bli en opinionsbildande effekt som innebär rädsla för att bli inblandad i krig själv personligen. Eller lida sviterna av ofred. Mm. Ja, jag undrar ju om det kommer en inkallelseorder till den amerikanska befolkningen, hur jävla många det är som tycker att det här vill jag göra. Ja, precis. Till exempel. Ja. Och detsamma gäller väl för den svenska ja, förstås. Vi, vi kommer, ja, precis. Ja. En anställd vid den tjeckiska ambassaden förde till Ryssland 12 paket med antipsykotiska substanser, Alltså, ett kraftfullt och giftigt ämne var det här. Och, och, ja. Charman B flög till Ryska federationen via Azerbajdzjan och den förbjudna personen hittades under, eller substansen hittades under handbagageundersökningen. Mm. Jag mm. vet jag inte. Men hur fan, det här med diplomatpost och det här där Det går det att köra var som helst i det där föret? Går inte det där längre? Nej, det verkar inte så. Nej. Det verkar ju som att i så fall är det ju någonting väldigt stort som har hänt om det inte det går längre. Mm. Man kanske vet att det är kanske det. Ja, då. Tänk om de har förstått det där med Kuba hela tiden. Ja. Mm. Tänk om det är så. Många som verkar sitta i skiten nu. Då. Och då blir det nog lite kämpigt. Ja. Man har målat, målat in sig i ett hörn med både roller, pensel och ja. jag vet inte vad, sparkerspade mm. Vad konstigt. alltså. Maduro säger så här också. Jag varnade folk att deras verkliga plan är den så kallade färgrevolutionen. Men vi har sett den här filmen förut. Vi vet hur vi ska möta den här situationen. Vi vet hur vi ska besegra mobbarna. Ännu ett USA-lätt kuppförsök. Ah. Mm, mm, mm. Jag vet inte Biden-administrationen verkar inte vara på, ja, så där jävla kontant med Maduro. Nej, ah, verkar det inte vara. Och, och Maduro han, han har alldeles för mycket kopplingar bakåt. Jag skulle säga att han är lite som underlivsporslinet där. Men jag, han kanske till och med är bättre och snällare än vad underlivsporslinet är. Så kan det ju vara. Det kan ju faktiskt vara så. Jag menar, var ändå. Ända bak till, till historien med de där eh, oljegrejerna och det har ju varit en evig... Och, och hans företrädare, han som dog i cancer där. Ja, mm. ah. ah, jag vet inte. Och en grupp colombianska legosoldater, ja ah, det är konstigt faktiskt, eh, i Ukraina sväpnade styrke bröt sig in i sina ukrainska kollegors fäste för att rädda sin kamrat. En avdelning av colombianer sändes för att storma de ryska positionerna i staden Chassovjar. En av dem, som heter Filip, vägrade. På grund av detta band den ukrainska armén honom och kastade honom i en grop. Filips eh, följeslagare bestämde sig för att rädda sin vän från en förestående avrättning. Uh, videon upptäcktes på bilder av en kolumbiansk legosoldat som dödades i strid med ryska armén skriver kanalen Military Observer. Colombia ja. Mm. Mm. Det, ligger, det ligger och det är vad det är. Ja, det och är också. det. Och, och Venezuela, vad händer i Venezuela? Uh, efter uh. valet där nuvarande presidenten Nicolas Maduro vann organiserades den proamerikanska Organiserar den proamerikanska oppositionen demonstrationer och upplopp i hela landet? Hur går det med protesterna i Caracas? Är protesterna lokaliserade i flera områden och är mer utbredda i andra delstater? Finns det offer? För närvarande finns information om flera döda demonstranter och poliser och dussintals skadade. Hur reagerar myndigheterna? Myndigheterna försökte kontrollera demonstranterna med tårgas men använde praktiskt taget inte våld jämförbart med så kallade demokratiska västländer. Eh, vad kan vi förvänta oss härnäst? Då? Idag finns det en spiral av upptrappning av regeringen och oppositionen har meddelat demonstrationer av sina anhängare i Caracas och de kommer sannolikt att sluta i sammandrabbningar och blodsutgjutelse. USAs reaktion då? Utrikesdepartementet sa att resultatet av omröstningen inte kan överensstämma med oberoende data och övervägde möjligheten att införa nya sanktioner. Dessutom arbetar den västerländska och framförallt den amerikanska propagandamaskinen för fullt. Vem stödde Maduro då? Azerbajdzjan, Vitryssland, Bolivia, Honduras, Iran, Kina, Kuba, Madagaskar, Nicaragua, Ryssland, Syrien, Nordkorea och Serbien. Vem fördömde Maduro då? Argentina, Guatemala, Costa Rica, Panama, Peru, USA, Uruguay, Chile och Ecuador. Mm. Det där kan man komma ihåg faktiskt. Vem, vem intog en neutral position? Formellt kräver EU, Spanien och Colombia offentliggörande av det slutliga omröstningsresultatet. Ikväll flög en särskild rådgivare till Brasiliens president akut till efter ett möte med vilken Nicolas Maduro kallade honom en vän. Ja. Vem, vems position är viktig i det här? Och nu är det viktigt för Maduro att få stöd från Brasilien och Mexiko, de två st största länderna i regionen. Mm. Och mm. Ett problem i det här det är naturligtvis den djupa staten, naturligtvis, för det är hela problemet. Men man, man kan tänka sig så här, hur djupt i samhällsstrukturen sitter den djupa staten? Och Det kan man väl enklast se på hur etableringen av företagsintressen är sammansatt. Och Storleken, omfattningen, utbredningen blir ju till slut ett djup där de här intressena har drivit den politiska utvecklingen. Och en sak är helt säker. Det är att det saknas inte investorrepresentation i den världsdelen. Det, det, det är som Conny sa nu senast alltså. Det är ju helt, det är ju fan löjeväckande alltså. Mm. Ja det är det. Jag, jag menar de hade ju levt bra och gott och allting istället för nej det är någon annan som har gjort det. Helt enkelt. Ja, ja. fantastiskt, fantastiskt. Lukasjenko benådade en tysk som dömts till döden. Mm. Legoknekten där. Mm. Vitrysslands president Alexander Lukasjenko benådade den tyske medborgaren Rick Krieger som dömdes till döden av den vitryska domstolen. Rapporterar Bejta. Med eh, hänvisning till statschefens presstjänst. Vitrysslands president Alexander Lukaschenko beslutade att benåda den tyske medborgaren Rick Krieger. Eh, statschefen med hänsyn till eh, alla omständigheter fattade beslut om nåd. Står det i meddelandet. Mm. Mm. Och det här är ju liksom lite svårt. Krieger befanns av Minsks distrikt som i sex... Fall av brott mot Vitrysslands strafflag, inklusive terroristattack, legosoldatverksamhet, samarbete med underrättelsetjänsten i främmande stat som involverade handlingar som är skadliga för Vitrysslands nationella säkerhet. Hemlig verksamhet, avsiktlig skada till kommunikation eh, som kunde leda till dödsfall, olycka, olycka, och andra allvarliga följder och dömdes i högsta instans. där. Tysken överklagade inte domen. Den trädde i kraft. Och, ja. mm. och sen begärde han benådning då i tisdags igår. Sen blev han då. Mm. Tysklands utrikesminister Anna Bärbock har sagt att det avrättningar och kriget skulle leda till allvarliga konsekvenser i relationerna mellan Tyskland och Vitryssland. Ja. Ja, det här med avrättningarna just nu, då ska man nog ligga låg på, lågt med när det gäller andra länders medborgare, det är nog ingen bra idé. nej. Så är det nog faktiskt. Så är det nog faktiskt. Tar man dem i strid, fine, men nej. Det där är inte riktigt, riktigt ännu nej. Det, nej. det kan komma vid, vid andra typer av juridiska tillställningar, om vi säger som så, typ militära sådana då. Mm. Mm. Lite mer internationell karaktär på de domstolarna. Ja. Faktiskt. Mm. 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 Och sen är ju också frågan, att säga, när en sån här individ blir benådad med det här i bagaget så kan man väl kanske tänka sig i alla fall att han har haft ett och annat att säga. Ja, han måste ju haft mer, värde. det han sa eller har sagt, måste ju haft mer värde än att fälla honom för någonting som leder till dödsstraff. Så får man nog säga. Mm. Så kan man nog säga. Jaha, vi tar lite Israel då, eller roten till det onda i de här sammanhangen då. Eh, och Enligt Reuters så har man då slagit på de södra förorterna till Beirut. Och Man har då tänkt sig då, eller föreställt alla då, att där finns en senior hezbollah ledare, ledare och ja. Mm. Mm. Vem är det som skjuter på vad och varför och så vidare. och så vidare och så så vidare vidare. Ja. Återigen alltså, opinion är vad som gäller. Alltså. Mm. Och alltså. Ryssland säger att Israels attack mot Libanon är ett krigsbrott. Ja. Mm. Det behöver man inte ens läsa det tillta i de här handböckerna för att inse att den förmodligen är. Ja, och Kamala Harris säger att hon tänker använda den exekutiva krafter för att konfiskera amerikanska medborgares vapen inom de första hundra dagarna om hon blir vald till president. Jo, vilken fantastisk opinionsbildningsstrateg hon måste ha vid sin sida. Alltså, fantastiskt. Mm. Ja, det är ju konstigt. Ja, det är konstigt. Måste man nog säga. Mm. Och, och Irans eh, högste ledare fördömer olympiska spelens öppningsceremoni. Alltså den här respekten för Jesus. Ja, konstigt. Mm. Ja. De tycker inte att det är bra alltså? Nej, och han är ju muslim alltså. Han, ja. Han, ja. Och det här är definitivt en fråga för muslimerna och vi fördömer de här förolämpningarna mot figurer av gudomliga religioner, inklusive Jesus Kristus alltså. Mm. När, när, när Irans ledare tar på religiösa ledare tar på sig den rollen och då resten av världens vägnar. Mm. Då kan man väl säga så här att alltså den amerikanska befolkningen där man odlar kristendomen ganska ordentligt i opinionsbildningssyfte också. Mm. När Iran då, den otäcka muslimska diktaturen, går ut och säger att vi tycker inte att ni ska håna kristendomen, vad får det här för effekt? Ja, mm. det är i alla fall inte att det verkar som att Iran vill kryssa upp stämningarna nej, nej. på det religiösa planet. Det vill kan ja. de inte vilja. Ja. Det där tycker jag är intressant ur ett längre perspektiv mm. också, det här med att samexistera med olika livsåskådningar kan vara lite bra. Mm. Ja, sen, sen kommer en jättekonstig artikel i, i, i ja, vad heter det? Expressen, de rådoggar flyget, vår tids senmunkar. Va? Ja. Mm. Ah, jag vet inte. Det här med kommunikation alltså. Med andra mm. människor. Jag är inte säker på att det det, det... det finns bra saker med nätet, det finns mindre bra saker med nätet. En av de mindre bra sakerna det är det här att eh, interaktionen med andra individer, den kommunikationen tenderar att bli lite ena handa med, med emojisar och, och så vidare. Mm. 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 Ja, det, ja, det, det blir ju inte direkt det, högre nej. specificitet i språket. Nej, nej, nej. nej, nej. Ja, och, nej. märkligt det där alltså. Och, och man, eh, alltså raw dogging alltså man, man, man sitter då liksom och, och mediterar med stoiska gravallvarlig ofta män stirrar rakt in i cellen framför har de tur finns en skärm med flygplanskurs över världskartan då kan de titta på det annars får de nöja sig med säkerhetsinstruktionerna på huvudstaden de sitter inte och blipplar nej äh. nej äh. äh. Ja. ja, jag vet inte. Ordet och betyder egentligen att ha sex utan kondom och har först på senare år börjat användas som en metafor för att gå ut i verkligheten utan skydd. Utan sin mobil. Ja, mm. Någonting man kan fästa sin uppmärksamhet på så att man ja, verkar upptagen helt enkelt. Mm. För det är ju så, det där, det är väl som Söderberg säger alltså Söderberg sa. Faktiskt. Och, och, man, man får ta lite hänsyn till det, kanske, i ja, människor. då, Eller man. Människan vill bli älskad, det brist på beundrad, på brist på fruktad det brist på avskydd och föraktad. Man vill ingiva människor någon slags känsla. Själen ryser för tomrummet och vill kontakt till vad pris som helst. Och om man nu tänker sig så då, men, men vad, vad gör de här rådogging... De spelar upptagna, de är så rädda, de är så osäkra. Och, och, men hur ska man, om man inte vågar ta ett steg, blir man inte stående då någonstans? Det blir man väl? Det låter lite logiskt faktiskt. Ja, och, och ja, så vitt jag vet så är det det här med julklapparna igen då. Att man köper dem till sig själv och slår in dem och blir jätteglad och överraskad på julafton. Det blir aldrig riktigt så. Nej, ja, det nej, blir inte nej, så roligt. Så det här med att bli berikad av andra. Och kanske till och med känna glädjen i att kunna berika andra. För just det som Hjalmar Söderberg säger då liksom att man vill bli älskad. Ja, det är ofta så. Men, men samtidigt så är det också så, precis som att Maslow ville bli beundrad och så vidare. Men han tar ju upp det här. Men, men han hade inte hört talas om Hjalmar Söderberg. Det behöver han inte ha, det säger jag inte. För, för så kan det absolut vara. Men det är otroligt konstigt att två så klarsynta människor på sån nivå aldrig överhuvudtaget Reflekterade liksom ihop det här på något vis. Det är konstigt. Någon borde ha upptäckt den andra rimligtvis. Alltså. Någon som kom efter då, det var ju Maslows lite senare då. Mm. Mm. Men ändå så det, det blev aldrig riktigt så. Och, och nu kommer det alltså artiklar om någonting som heter alltså. Där, där man nu inte längre liksom... Ja, man, man ska inte... När man träffar andra människor så ska man inte kommunicera dem. Alltså. Äh, det är konstigt. Alltså. Mm, det är konstigt. Om jag, skulle, man säger så här, om jag skulle läsa den här artikeln med så snälla ögon som jag kan, mm. välvilliga ögon som jag kan, mm. då kan man väl säga så här att en avvägning ifrån den dopaminkicken som tiktok scrollande innebär för dagens ungdomar mm. tio timmar om dagen, det är inte fel. Nej, jättebra. nej, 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 nej. Alltså bra ah, visst, okej. Okay. Det, det, det köper jag. Ja, det, oh. köper, det köper ja. jag absolut. Alltså. Vad man lägger sin tid på i exakt. sin internetanvändning har en fullkomligt avgörande betydelse. Yes. Det är så. Så det. är det exakt. Varken jag, Niklas, Conny eller någon annan har lärt sig så mycket med hjälp av något annat hjälpmedel än internet. Exakt så är det. det är inte ens och inte minst då möjligheterna till kommunikationen som internet innebär med andra mm. människor för ja. att utvecklas tillsammans. Ja, den möjliga interaktionen alltså. Ja. Men, men problemet är ju de här liksom, viljan att vara anonym och så vidare. Det är ju jättekonstigt. Mm. Eller det är inte alls konstigt. Men det, det är inte det, konstigt. Det, ja, men det, det, det är samma sak där. Alltså man, man, det, man tar Maslov och, och man tar Söderberg. Funderar lite, man applicerar det på den här artikeln. Och då konstaterar man att ja, var det Reine eller Robin som, som tyckte att det hade jävligt långt kvar alltså. Och mm. jag, tror, jag tror det var Reine. Eller kanske det var det. jag vet inte Jo men det var nog Reine. Ja Det här är ju jävligt konstigt, alltså. att, att eh, det kan gå så snett. alltså. Uh. Mm. Och att som ung mista en närstående kan inte bara sätta djupa spår i livet utan också skynda på åldrandet, visar en amerikansk studie. Det blir lite speciellt, faktiskt. För, för om man nu gör allt vad man kan för att isolera sig själva då lite grann som Narcissus då man kunna, mm -hmm. lite fräckt och elakt säga att de här människorna är då de vill bara sitta vid den här kärnan och titta på sin spegelbild då mm. egentligen de vill inte ha kontakt med dem. de vill inte ha en interaktion med information alltså det, nej mm. alltså hur man än börjar vrida och vända på det här nu så verkar det som att arslet nog sitter bak alltså det gör ju då ja och ett stort utbrott av fårpest låter gilla varslar för den typen av befolkning. Ja, det var ju faktiskt lite humor i det där också. Mm. Uh, uh, uh. Och vi får hoppas uh. det. Fåren dör en fasansfull död och uh, uh, ur det får... askan så stiger det upp människor. Ja, uh, det fåraktiga Ni... beteendet måste bort. Ja. Det är ju lite udda. Och vad händer här nu då? Någon form av ljud. Men det försvann va? Nej. Äh. Ja, jag fattar inte. Nu försvann det. Erdogan ja. fördömer emellertid OS-invigningen så han ringer påven. Mm. mm. Ja. Men är... Ja. Så alltså, har man inte förstått det här med de ekonomiska bitarna i det här. Alltså, vi skulle prata lite om monetärmekanik och det vet jag inte om vi hinner. Ja. Men om man inte förstått de här ekonomiska bitarna här och vilka intressen som gör gemensam sak emot vad ja. till exempel. Ja. Då får man ju ta sådana här löjliga optiska inslag och se och ändå se att men vänta nu här. Nu verkar det ju precis som att det är massa intressen här som kritiserar samma sak. Ja. Oh. Ja. Och liksom Turkiet och Ungern och Iran. Och, men vänta, Turkiet, och Ungern är med i NATO. Och nu bullas upp till krig. Fan, det börjar ju oh, spricka. Oh, oh. Men man vill ju inte se det här. Man vill inte se det här helt enkelt. Och då blir det så här löjligt. Mm. Jag fick ett meddelande här, och kanske det är så lätt? Nej, men det var inte, Men eh, Två kinesiska simmare, var en guldmedaljör i Tokyo, och OS i, en, med OS i Paris, eh, ja. testades två år sedan positivt för anabola steroider. Rapporterar ja. New York Times. Har du sett den? Nej. Och Kinas det. förklaring är bland annat att simmarna ätit kontaminerade hamburgare. Ja, fan vilken otur. <laughs> Ja men alltså det, det, det fattar ju vem som helst att det, det, om man säger så här i, i svensk kraftsport så går det ju till så och, och det har gjort i eviga tider att när någon misstänker någon annan för att ha, ha någon som är bättre då så där, då, mm. börjar man dra igång en drive då för att få dit någon mm. för doping. Det, det är liksom, ja. till, bättre, bättre än så är alltså inte sammanhållningen bland de där människorna. Det, det är liksom ja. bara helt säkert. Så det, det är inga människor man ska ha runt sig om det verkligen gäller någonting, den typen av mm. Så är det. Och e, naturligtvis är det ju så här, vad, hur långt är steget ifrån det då? Att man börjar arrangera e, sådana driver då? då e, till att man börjar e, gör, göra, så, vidta mått och steg för att faktiskt få effekten av det då? Och om man nu ville då se till att de här e, kineserna skulle torska för doping, ja då så. Mm. Ja. Det enda sättet man kan vara säker på att det blir gjort det är att se till att de blir så att säga ertappade med substanser ja. i kroppen och då ska man nog helst veta att de har den i kroppen också inte sitta och gissa sådär alltså. Precis. Äh. Och det är ju lite konstigt alltså att eh, inte det här går lättare att förstå för folk. De har någon idé om att det finns förmodligen inte alls va, i de här sammanhangen. Nej, så alltså man tar en annan nu ändå i OS-tider. Jag kommer ihåg ett vinter-OS 1994 när det var två amerikanska skridskotjejer varav den Aa, ena ja, betalade den ja, ja. ja, ja. sönder benet på den <tills> <tills> andra. Ja, just det. Tonya Harding och I Nancy... E jo, ja, vad heter? hette. Harding och Nancy någonting. Ja, det stämmer. Aa, mm. Ja. Men det var, var vi bara då. Det var ju ett ganska... så... Ska man säga? Korkat tillvägagångssätt. Ja, ja. Säga. Så att det som du beskriver är ju kanske enklare helt enkelt. Ja. Och som sagt, det här med 31 hmm, juli reels. Den här reelen är alltså inspelad då för fem år sedan utanför det här Zarah Leander-museet och det kan man nog säga är, ja, lite mm. Va vad som händer idag och, och, det och så, vidare, så vidare. så vidare Vi får vi... nog faktiskt anse att vi håller oss rätt så väl. Ja. Alltså. Mm. ja, alltså det är ju inte många grader på kompassen som divergerar ifrån det som sades då, Nej. där vi är nu. Så är det ju faktiskt. Ja. Och sen la jag upp en sån här äh, jättekonstig. Man spränger tunnlar fast långt under marken. Då. Mm. Och får... Ser ut som de där maskarna i dune ja, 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 ja. mm. mm. Undrar om det hänger ihop något. Då. Mm. Faktiskt. Ja, det där är tjusigt. Ja. Hela marken reser sig. Mm. Mm, det står det. Såg ut som masken från filmen Dune. Ja, ja. Och Israels utrikesminister Katz jämför den turkiska presidenten med den avrättade chefen för Irak. Alltså, han uttalade ärga Erdogan följer i Husseins fotspår och hotar att attackera Israel. Låt oss bara påminna om det. Det här har vi kört förut. Ja, jajamän. och... Ja, och, och ja. Ja, alltså när man börjar dra upp de där mm. grejerna om Saddam Hussein och nu liksom är mm. Mm. Och, och Maria Sakarova säger, som jag minns det, var det som hände i Irak en attack mot en suverän stat under den falska förevändningen av USA, Storbritannien och andra NATO-länder såväl som många andra som anslöts till dem. De pratade om massförstörelsevapen. där mm. Innan dess ljög den amerikanska regeringen ihärdigt propagerade för sina egna lögner om den påstådda närvaron av massförsörjning av vapen. Alltså. Sen följde västerlänningarna västerlänningarnas illegala ockupation av Irak. och En del anställde till och med den irakiska försvarsministern. Och bla, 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 liksom. Ja, han fick ju bidrag från Sverige. Ja, visst. Ja. Ja, Sen, ja. Sen följde man upp då de illegala ockupationerna av Irak och det kriminella lönnmordet på den legitima ledaren för en suverän staten kedja av vansinniga avrättningar och repressalier mot tjänstemän och civila som kunde berätta hur det var egentligen. Då. Och år av hån mot den irakiska statsbildningen. Ingen räknade ens hur många civila som dog. De räknade upp siffrorna i hundratusentals, till och med miljoner som drevs ur landet och gick... Ja, och då gick den irakiska armén under jorden. Och, i, inte utan västerländsk inblandning förvandlades den till Isis. Mm. Ja, vad som hände genom USAs fel i Irak har blivit synonymt med den absoluta onskan. I amerikansk utrikespolitik, dess kriminella karaktär och destruktiva inriktning. Betyder dessa ord från den israeliska ministern godkänna av sådana här internationella aktiviteter? under Maria Sakarova. Men mm. det kan man ju fråga sig alltså. Ja, för alltså det där kan ju ingen säga någonting om att det inte var så, för det var exakt så. Ja. Det var exakt så. Och det är ja. ju vederlagt. Det är ju bara liksom dumheter att säga något annat. Ja, precis. Och, och när man tänker så här, när företrädarna för den amerikanska folkvalda administrationen i USA på den tiden mm. lurade sin egen befolkning in i ett krig som inte handlade om det de trodde att det handlade om, mm. då föreställer mig jag att det groende missnöjet inom den militära falangen i USA blev i alla fall inte mindre. Nej. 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 Och på den vägen är det här, helt ja. enkelt. Ja. Och som sagt, amerikanska utrikesdepartementet ifrågasätter det av valet i Venezuela. Det här är helt fantastiskt. Vi har kommit 22 timmar bak i tiden, min tidslinje, och vi har hållit på i 1.49. Ja. 1 och 49. Mm. <laughs> ja. Mm. Ja, det är lite sådär. Alltså, det går undan. Det går fort ihop. Ja, Vad det, det, det väller in alltså. Ja. Ja. Så vi. Ja, det, jag vet inte egentligen här. Det, det, det är ju. Eh, ja. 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 Polen-Ungern-konflikten där. Jag menar. Det, den är ju, det, det är ju bakända till liksom. Ja, stormaktstiden. I ja, det, det, det är det. Det är det. Alltså. Ja. Alltså, det, det, ja. Ja, det där är lite speciellt alltså. Mm. Måste, måste man nog säga. Mm. Det och, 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 och det där är ju liksom ingenting som vi, vi kan inte göra så mycket åt, varken hit eller dit alltså. Ja. Nej. Nej. Tacka vet jag Finland, de har en sak som är vår, sig själva. Västerländska mm. politiker fortsätter att så onödig panik bland sitt eget folk. Alexander Stubb uppmanar finnarna till att vänja sig vid att krig skulle komma till deras gräns. Ja, Finlands president kommenterade rapporter från ukrainsk sida, ännu inte bekräftade, om attacken på den ryska flygplatsen Olinjana, eller Olenja i Murmansk-regionen, 150 km från den finska gränsen. Enligt honom borde medborgarna vänja sig vid att kriget kommer närmare Finlandsgränsen eftersom det är väldigt nära att flyga från Helsingfors till Kiev. Vi måste vänja oss vid att Ukraina måste använda alla medel för att vinna det här kriget och det innebär olika insatser och Ryssland kommer att fortsätta genomföra hybrida insatser, sa Alexander Stubb. Och ja. En äcklig streber den säger Garpenborg, ja, ja det kan man väl inte med hålla med om, jag gillar inte honom heller, aldrig gjort. Alltså in, inte stubb, alltså gillar det, nej. nej Nej. Nej men alltså det är ju det här som kommer liksom eskalera nu. Den typen av ja, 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 ja. alltså, retorik och händelser ja. och, och hej och hå. Ja. Och, Kreml tillkännagav förberedelse för ett möte mellan Putin och Irans nya president. Vet du, jag vaknade morse fick jag för mig helt plötsligt klockan halv fem. att fan, jag har inte delat någonting. Det är mys idag, liksom. Mm. <laughs> ja... Och, och, han till Putin förberedde sig för att träffa den nya presidenten i Iran, Massoud Pereshkian vid Brickstoppmötet som kommer att hållas i kassan i oktober rapporterar i och, och Ja... Optiken är optimal, kan man säga. Om det. Mm. Mm, mm, mm. Och den 27 juli satte Gazprom nytt rekord för historiskt rekord för dagliga pipeline-leveranser till Kina i, av gas. Då. Och, och, ja, vad ska man säga? De här, alla de här verksamheterna de växer och blir större och skapar större sekundära effekter. alltså det, det är mycket som händer och det är mycket stort och så vidare. och, och ja. vi, vi hamnar liksom i något bakvatten här på något konstigt vis med sådana som Alexander Stubb som ska, säger att vi måste vänja oss att vi att det kommer krig till vår gräns. och Vi kan mm. ingenting göra, vi måste förs försvara vårt sätt att leva och så vidare. Men det här sättet att leva, det blir ju inte bättre, det blir ju sämre. Ska vi försvara i ja, alla fall då? Eller har vi gjort... Ja, en... alltså, ja. ja, ska vi försvara och ha en liksom, representativ byråkrati eller vad det nu kan kallas för, mm. icke-representativ kanske, inom mm. ramen för ett ekonomiskt system som finns på vår egen bekostnad? Hur jävla smart är det? Ja, det kan man fan fråga sig. Ja. Det vet inte jag vad, vad, varför man ska tycka är bra. Nej. Nej. Ja. Och Zelenskyjs regering säljer av landets strategiska tillgångar billigt innan de drar nu. här. Och den största procent av titanmalm, OGKHK, är för privatisering ja, för 100 miljoner dollar. Mm. Mm -hmm. Men före kriget översteg priset på OGKHK 3, 3, eh, ja, 3 miljarder dollar, men nu säljs det för 30 del av priset här. Oh. Ska vi gissa att det är Blackrock som köper det? Det kan vi göra. gissa Visa det. Ja, mm, det. Oh, det gör vi. Det gör vi, det gör vi. Oh. Jaha, och Ukrainas mm. överrabbi Moshe Reuven Asma kör runt i en hummer och ropar ukrainska nazistiska slagord. Blir de glada i sig? då? Ja, det är lite oklart. Nu hörde ju inte jag vad han sa i videon, men det håller jag inte för osannolikt att det är så det är när man har Kolomojski mm. i bakvattnet. Liksom, så att... Ja, nej, det är klart att... Ja. Så där. Jag har noterat att du börjar få en hel del sådana här... Troll? Jag inte vad jag ska säga, troll eller mpc brukar jag säga, om det inte ja. är troll. Väldigt vad det tycks saker. Ja, känsligt det där Adam Davidsson där. Mm. Mm. Han är nu. Jag blockerar dem just när jag rullar förbi honom. Det, ja. det är några mm. får jag ju sitta kvar, alltså, de här, men, men ja jag vet inte. Och i. Maria Sakaro, Hon har ju bråda dagar i de här sammanhangen naturligtvis. Alltså. Och... Ja. Mm, marinkåren, amerikanska marinkåren, har just, ja uh, oh, vad ska man säga, released its new doctrine uh, oh, among other things. It set forth various deception practices which involve <coughs> manipulating information. Varför gör de det nu tror du? Är det något på gång? Ja, jag det tro, skulle jag tro. Det skulle jag också oh, tro. Alltså. Och jag oh, tror att oh. marinkåren fyller en ganska viktig roll i det här. Det gäller inte minst den inhemska amerikanska publiken, skulle jag säga. Så är det definitivt. Och mm. det handlar om förhållandet till deras överbefälhavare också i det här. Mm. Så att det här hon skriver, Maria Sakarova här, Så man, det är lätt att tolka signalvärdet åt fel håll i det här, mm. faktiskt. Mm. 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 Men det står ju ganska, om man tänker till lite i vad som står där så ja. Ja, då får man göra det också. Då får man göra ja. det också tycker jag. Faktiskt. Mm. Ja, det är mycket som sägs nu faktiskt. Det är det. Ja, verkligen. Och ja. Det här med. med... Elon Musk och X mm. och att Kamala Harris blev... Oh. Ja, där får man väl säga att Elon Musk har ju klivit ut ganska tydligt ur garderoben de senaste mm, mm, veckorna. Mm, mm. Och bakom honom ser det ut som det gör, för den som inte har så mycket koll på det, så är det ju så. Mm. att Det där är ju ett långt spel. Långt spel ja. Mm. Mm. Faktiskt. Jaha, och eh, vad händer med Zelenskyj när han slutar? Ja, det är ju oklart alltså. Det absolut mm. roligaste, om jag får vara lite sådär, det skulle ju vara att han åker till Argentina. Det skulle vara jävligt roligt, tycker jag. Ja, okay. politiska asyl i Sverige. Mm, det är inte omöjligt heller. Nej. Men alltså nu när man. Ja, börjar signalera att man är redo för att fredsförhandla och Trump blir involverad och. Ja, man, Israel jämför Netanyahu vem det nu var som jämför Erdogan med Hussein. Mm. Alltså. Mm, det kommer ju, alltså om man uppfattar de senaste dagarna, precis som du sa, som att nu blir det jävligt mycket här och nu blir det jävligt mm. rörigt så kommer det inte bli bättre kommande Nej, veckor. Nej. Det kan jag garantera. Oh. Så, här, så här gäller det att liksom stå på sin, den förståelsen som man har hunnit komma mm. fram till i det här och försöka hålla sig lite kall i det som spelas upp. Inte springa med första känslan som du alltid tjatar om i och för sig. Ja, men, det blir det, det, ja, det, det ännu viktigare nu. Ja, du, vi, vi hoppar ner en sväng och tar utredningen efter här härvan i Malmfälten och fem konkursade bolag kopplade till Bolidens och LKABs gruvverksamhet det gäller vad det granskas nu av Ekobrottsmyndigheten. Känner inte du en viss känsla att liksom den där gamla guldgruvan igen liksom? Ja, och, mm. och, Alltså, känns inte det lite grann som hela gruvverksamheten är på något vis? Eh, för det var ju något med det här Luossavaara-Kirunavaara, eh, Malmfält och LKAB här alltså. och, och, och skapandet ja. av det här, det handlade om eh, krigsskadestånd, det handlar om lån till köpet av det här. och mm. mass, Massa sådana här grejer. Och nu, nu är det på något vis som att... Eh, nu... Liksom, ja, nu har flera bolag och personer med anknytning till den försvunnen företagare blivit indragna. Och, och det är en massa konkursvalter och, och mängder av fordon har slussats till ett företag i Västsverige. Och, eh, ja, som, eh, enligt det, här var det, Malmfält, det är härvan i Malmfält en av de största ekobrottsutredningarna i Sverige i år. Och, förväntas bli avslutad nästa år. Konkursen har lämnat ett hål i bokföringen på ja, en mil miljard kronor. Låter inte det som man, lite grann som att man på lägre nivå försöker rädda det som räddas kan där? Jo, det låter faktiskt exakt så. Ja. Jag menar, alla den här, hela den här gamla gruvverksamheten, om man nu ska gå tillbaka till, är vi, i tiden, i Norrland har vi ett Indien och jag vet inte mm. allt vad det har hetat. Mm och tolken och det här med de grävde sig för girigt och för djupt. Och, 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 ja, men alltså om man säger så här, då, efter den här bottniska handelstvången och sen skulle man exploatera Sunds, Sundsvall och uppåt mm. och det var samma gamla. Eh, det var lite andra gubbar innan. Wallenberg startade bank där uppe. Det var det förvisso, men det är ju namnkunniga familjer redan då. Mm. Eh, och sen, alltså när det här med Europa. Var, alltså det, man ritade om kartorna, det var lite fred och det var avtal och hej och Och sen körde man igång jävla ostasiat igen. Och då var mm, det ju mm. de nuvarande potentaterna som satt i förarsätet. Mm, mm, mm. Mm. Och sen har det här så att säga gått ut på att plundra andra länders naturresurser främst. För här har man Nä. nog fan plundrat så mycket man har kunnat redan innan. Ja, och har full kontroll på plundringen nästan. Mm, det är nog inte många frimärken ja. som passerar i sprickorna. Ja, men du, här är vi en bra grej då om det här. Just, just den djupa staten eller vad man säga. Just det här med, med den här uh, svenska tjänstemannens opolitiska inställning till livet. Mm. Eh, no. Han sätter stoltligt att vinna Prides ekonomi. Vända här alltså. Aversioner mot HBTQ plus-personer växer i världen men hotbilden mot årets Stockholm Pride har inte ökat enligt föreningen. Den ekonomiska styrningen behöver förbättras radikalt men säkerheten är helig, säger Mikael Budryk. Styr, mm. Ny styrelseordförande och försvarsekonomisk forskare eh, ja, på FOI. Jaha. Mm. Mm. Intressant kombination. FOI, det var de som gjorde den här ruttna med mig i. Stämmer ja. bra det. Mm. Det verkar jätteseriöst. Mm. Jätteseriöst. Mm. Och den här aversionen han pratar, vad fan beror den på? Jag vet, det inte. Är det. Ja, jag vet inte. Ja. Nej. Ja, Erdogan verkar vara emot och, och iranierna verkar vara emot. Och, ja. ja, den allmänna opinionen sådär generellt ja. om man tittar på lite större länder som USA, där är den ju inte jättepopulär ja. längre. Ja. Nej, det är ju inte det. Och sen det här spektaklet med OS-invigningen liksom som i princip det var ja, ju inte många som tyckte att det där var en jävla klockren idé helt enkelt. Nej, nej. Men svenskarna tyckte det var bra. Mm, det ja. tyckte man tydligen. Ja, och de, talibanerna Försäk... tyckte det var bra. Ja, tveksamt. Ja, det är tveksamt. Det... För samtidigt ungefär så skulle ju Försvarsmakten försvara varenda hen eller vad fan det stod ja. i deras senaste pressmeddelande. Mm. Ungefär samtidigt som världens blickar vänds mot den här spektaklet i OS-invigningen, då tycker Försvarsmakten att ja men det är Prideflaggor som gäller. Ja. Vad fan signalerar det? Ja, det det signalerar det. att det fan är färdighaft snart alltså. Ja, det gör ju det. Alltså, det är färdighaft säger talibanerna i Afghanistan och klipper banden med en rad mm. ambassader i europeiska länder, däribland Sverige. Och enligt talibanstyrelsen har beskickningarna brutit mot existerande regler och principer. Mm. Och det är väl inte så svårt att föreställa sig att det är så? Nej, det är det inte. Nej. Jag menar, när talibanerna kritiserar bland annat Sverige för bristande principer, har, känns det som att det börjar bli rätt illa då? Utifrån den ah. allmänna uppfattningen? Ja, de alltså, ja, ja, alltså jag vet inte. Jävlar mig otroligt alltså. Ja, ja det är fan mig är helt sjukt nu alltså. Ja. Och Israel säger till Nato att sparka ur Turkiet ur alliansen. Mm. Ja. Det låter ju nästan som att, ja vad ska man säga, dra ut sprinten och hålla kvar handgranaten och, och vänta en stund. Alltså så, det, det verkar ju jättekorkat helt enkelt. Ja. Alltså om Nej. inte Israel själva fattar att Turkiets medlemskap i NATO bland annat är en garant för att Israel ska ha funnits kvar så här länge. Mm. Ja, alltså. alltså man, oh, shit, ja, shit vad dumt ja, det är alltså. Ja, det är så jävla dumt så det är inte klokt. Och ja, 2020 satte man med någon gång Muskeberget. Och... Mm, jag såg någon där. är Det är lite speciellt det där. Alltså det finns utrymmen där inne som är större än man tror helt enkelt. <laughs> ja, det är som att köpa en bil som ser större ut på insidan. Ja, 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 ja. ja, precis. Ja. Det där är lite speciellt. Alltså. Mm. Mm, det där är jävligt speciellt. Ja, alltså faktiskt. det är inte bara den vad ska man säga, socialpsykologiska folksjälen som mm. är som en schweizerost i det här landet utan det är en geografin. Mm. Och det här är i här, här Uppland också. Sverige och Uppland, Uppsala, Uppsala högar går långt bak i tiden. Mm. Uppland, ja, min, ja. Nummer 17. Hade hon som nummer, jagarnummer alltså, i den serien. Ja. ja det är till och med den på bilden. alltså, tokigt. Mm. Mm. Och sen vart jag lite glad här är Lite halvromantik tycker jag. Sådär. En stridsbåt som, ja, under gång som avger eld. Det är sånt där som är roligt. Pojkleksaker. Mm. Sådär. Det är lite mm. skojigt, ja. Roliga prestanda och så vidare. och så, ja. Gamla bilder från Sundsvall med omnejd flygfoto från 66 över Granlo mot nordost. Närmast kameran Högomsvägen och i mitten av bilden Högoms skola och gravkullarna. Och, och, och det är ju det här, hela den här liksom, stadsdelen Högoms som har försvunnit. Och Högomsstenen mm. var på väg att försvinna också. Jättekonstigt. Ja det är konstigt. Mm. Det är det... nästan som att man inte riktigt vill att det som ska ha varit på riktigt ska komma i ljuset av idag. Ja, men så. får för mig att det är. Ja. Och det är ju alltifrån, jag, jag vet inte om du delar det, men det kom ju en ny Röktens video här i, ja, ja, i natt, eller i kväll. Ja. Mm, det är en del att ta hand om historiskt, kan man väl säga. Ja, det kan man ju livligt tänka sig, ja. mm. faktiskt. Det har hållits på helt enkelt. Det har hållits på. Mm. Något så in Och, i helvete. Ja. Den Toriumbaserade saltsmältreaktorn från Köpenhamn ska testas vid anläggning i Schweiz. Ja, vad ska jag säga? Ja. Det är ju som det är alltså. Och sex av tio militärer överväger att sluta. Ja, mm. det är ju konstigt hur det kan bli. De som har så fin värdegrund i Försvarsmakten. Ja, och vi kommer som sagt att kämpa till sista händ. Mm. Mm. Det stora problemet med, med, med och, och, att vara anställd i Försvarsmakten är den dåliga lönen. Man, har, man är alltså där för att tjäna pengar. Jag vet inte vad jag ska säga om det här nu. Jag tror jag har ja. Och, och vi, jag vi är stolta över Försvarsmakten och Sverige, våra allierade och vår rätt att identifiera oss precis som vi vill. Är det så alltså? Så när man, ja, det vet jag eh, inte. Nej men jag tänkte bara så här om vi ska dra det till sin spets på en sekund. Ska man göra så här. Man får en order som man inte tycker passar. Mm. Och nu identifierar jag mig som en eh, pelikan. Så jag kan inte utföra den här ordern. Jag kan inte det. Jag är pelikan nu. Mm. Ja. Det blir Pride. Ja, Pride och HBTQ-rörelsen, eh, HBTQ-rörelsen plus, har, har idag blivit ett slagträ i en debatt om det konservativa mot det progressiva. Resporter det och trollfabriker försöker elda på en stämning om att hbtq personer utgör ett hot mot allt traditionellt och att våra samhällen har blivit feminiserade. Feminiserade, är. Det inte? Försvarsmakten har valt mm. i kampanjen att använda den klassiska militära frasen vi kommer att kämpa till sista man. Men byta ut det manliga pronomenet för att visa att Försvarsmakten är kapabel till att försvara Sverige och våra allierade. Vi kommer att kämpa till sista mm. hem. Ja, jag vet inte Niklas, alltså, jag blir deprimerad. Nej, det blir jag inte. Ja, det kan. Men, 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 nej, men, men, men man blir väl lite eh, trött blir man ändå ja. lite grann. Ja, för, och han är inte. Att det ska bara vara så här. Han heter Abraham Maslow dessutom, inget annat. Den här mm. herr Maslow Nej. med trappan där. Och jag får nog säga att eh, det, med det så har väl vi kommit runt idag. Och... Nej det har vi fan inte, men vi kan inte hålla på längre. Nej, men vi har hållit på i 2.11.31 nu. Ja, så det vi kommer aldrig runt. Ja. Eh, ska du vara med på fredag eller? Mm. Jag eller kan lämna på... svar senare idag. Ja, vi får se om det blir Niklas eller Conny på fredag. Och då hoppas jag att det blir rörlig bild. Alltså, vad fan? Annars blir det ja, vi får se hur inspelningen ser ut. så jag ska ja. kika på den. Ja. Då så. Med det så önskar vi er en trevlig pig kväll. Så hörs vi alltså senast på fredag. Trevlig kväll.